välkomna till avsnitt 5 av Courtside-podden. I dagens avsnitt ska vi få ta del av en på många sätt väldigt speciell basketkarriär. En karriär som föddes och påbörjades i nordvästra Skåne och via några stopp på vägen nådde sin absoluta peak i Sydostasien. För dagens gäst är nämligen ingen mindre än Stefan Moyen. Med föräldrar från Vietnam kom Stefan att växa upp i Ängelholm och i ung ålder blir sedd som en av södra Sveriges största baskettalanger. Som ungdomsspelare kom han i flera år att representera det svenska landslaget, men anledningen till att vi aldrig har fått se honom i det blågula herrlandslaget, den kommer du få höra om här idag. För istället för att söka lyckan i diverse europeiska ligor valde Stefan att påbörja sin proffskarriär i landet dit han allaredan hade en stark koppling. Samma land som han skulle komma att lämna ett stort avtryck i och sedermera komma att bli sedd som en av Vietnams allra största och viktigaste basketikoner. Allt detta i dagens avsnitt av Courtside-podden. Hej, jag heter Fredrik Engström och innan vi börjar dagens spännande intervju med Stefan Nguyen så vill jag påminna er om att vi finns på sociala medier under namnet Courtside-podden. Så följ oss gärna på Instagram, Facebook och YouTube och hjälp oss att sprida ordet om Courtside-podden. Stefan, varmt välkommen till Courtside-podden. Tack så mycket. Jag tror att många av våra lyssnare är väldigt nyfikna på att få höra din historia och vi som gör den här podden har ju länge sett fram emot att få göra den här intervjun. Tack så mycket. Jag ser jättemycket fram emot att kunna fördela med mig det här också. Som vanligt i våra avsnitt så brukar vi börja med att prata lite om de tidiga åren. Och du är ju född och uppväxt i Struvelstorp utanför Ängelholm. Ja, född är jag. Men jag kanske inte är uppväxt där. Jag minns inte det riktigt. Det var väl mer Ängelholm jag minns. Ja. Okej. Men hur skulle du beskriva Ängelholm då för den som aldrig har varit där? Ängelholm, vad ska man säga? Det kanske är bästa staden på västkusten, nere i Skåne. Jag minns ju inte så mycket från de tidiga åren, men det jag minns det var ju att nu när jag bott där tills jag blev 15-16 och åkte till Luleå, det var ju nästan de bästa åren i mitt liv, kan jag nästan säga. Inte för att det är dåligt nu, men det är väl mer bara att det är så nostalgiskt att tänka tillbaka på Ängelholm, för att det är en sån mysig stad, trygg, gentemot med det man har upplevt lite senare, men det är en jättebra stad, jättefin stad. Ja. Hur såg familjesituationen ut? Tre storasystrar som är 10 år äldre än mig, 10, 12 och 14. De flydde ju kriget i Vietnam 75 och åkte över till Hongkong och var på flyktingläger. Och de har ju haft ett helt annat liv än vad jag har fått, så att säga. Mm. Så mina systrar har ju haft en tuffare uppväxt än vad jag har haft. Så kom över till Sverige då, Struvelstorp, bor där då i, vad var det, 89 tror jag de kom över. Mm. Sen 3 år senare så föddes väl jag då i Ängelholms lasarett och kul som det var så fick jag ju namnet Stefan då för att jag kom via kejsarsnitt och den duktiga doktorn hette Stefan. Så, ja, där fick jag namnet. Där ser man. Du var ju redan i ung ålder liksom väldigt lovande basketspelare, men höll du på med något annat, alltså någon annan sport innan som liten? Jag körde väldigt mycket fotboll och landhockey i den lilla, vad ska man säga, det kallas papegojan. Det är lite så här radhus och lite förortigt. Okay. Man kan inte jämföra det med Stockholm riktigt, men det är ett tryggt område där mycket av olika nationaliteter alltså var tillsammans. Uh-huh. Det var mycket landhockey på den tiden. Det var mycket fotboll med AFF. Men på något sätt så var det väl ändå basket som jag fastnade för. Och jag vill minnas att det var att så här, medlemsavgiften var mycket billigare och att jag vet inte, det var något sånt först som lockade för en familj som mig då, som inte prioriterade sport så mycket för oss, eller för mig då. Så ja, jag kom väl först ut ur familjen och anmälde mig och spelade i ärlig basket. Var det någon av dina systrar som också spelade basket? Nej, ingen alls. Det var mer också det att jag behövde mer bara gå från papegojan då och gå över en bro och så var det ju Rönnehallen där då. Och först var det väl mer, jag minns ju detta nu, det är ganska sjukt nu när vi pratar om det. Men det var ju att det var kallt ute på hösten och så ville man gå in i en varm hall. Ja. Och så kunde man alltid gå in i Rönnehallen och då tränade ju
Johan Åkesson och de här profilerna då som spelade ungdomslaget. Truls Paulsson och ja, det var väl Niklas Selin också då, en mycket nära vän till mig, som körde där då. Och det var ju bara, vad ska jag säga, det enda stället man kunde gå till utan att behöva betala för sig. Okay. Så då smitt vi in där och ja, gömde oss där inne och jag och några kompisar, och sen så tog vi väl Johan Åkessons skor och gömde dem på massa ställen. Så det är väl det han minns mig från första början, Johan Åkesson. Ja. Okej. Okay. Hur gammal var du på den här tiden, tror du? Oj, jag måste ha varit 9-10. Jättejobbig. Alltså, svårt att sitta stilla och alltid lite så här, jag måste nästan säga kaxig. Alltså. Hela tiden var på gränsen med allihopa. Ja. Varför tror du att det blev just basket för din del? Ska jag vara helt ärlig, så var det nog för att det var väldigt tillgängligt. Alltså det var ju så här att man kunde komma in i Rönnehallen lite som man kände för, att sitta i så här tjockmadrasserna och bara kolla på alla andra träna. Och det var en sån miljö där, väldigt välkomnande. Alltså allt från Jörgen Selin, Ankan, Anders Thomasson, Christer Selin och Irene Gustafsson. Alltså alla de här ledarna var ju jättevälkomnande. Och det kände jag inte att jag fick någon annanstans mer än där då. De var ju från kanske andra delen av Ängelholm, om man säger så. Lite, ja, nu ska man inte säga vad som är bättre och sämre, men de hade väl ändå lite bättre ställt än vad man hade det om man bodde på Favigojan. Mm, jag fattar. Så det var mycket så att de såg också det och liksom välkomnade oss då, mig och mina vänner. Och jag minns väl att i början så betalade vi inte ens någon medlemsavgift, eller åtminstone för mig i alla fall. Nej. Och då, alltså de var ju så jättesnälla allihopa i Ali Basket, så jag har bara dem att tacka nu när jag tänker efter. Hade det inte varit för dem så hade jag nog inte suttit här och gjort den här spännande, alltså den här häftiga resan som jag ändå är på liksom. Mm. Och jag tror inte ens jag hade spelat basket om det inte var för Jörgen Selin och Christer Selin och Ankan. För att de hade spelat på hög nivå. Jörgen hade spelat i Superettan eller ligan, det hette då på den tiden. Mm. Och Ankan Thomasson hade spelat i landslaget. Ja. Och sen så Johan Åkesson var ju där och det var någon man alltid såg upp till. Mm. Fortfarande såg upp till. Alltså riktigt bra förebild. Och sen så var det ju Niklas Selin som var, alltså killen som så här, alla ville vara och alla ville slå, så att säga. Så det var liksom en nivå till allting. Mm. Närmst på den var det ju liksom Niklas Selin, och sen så var det ju Johan Åkesson, Dennis Arlander som kom tillbaka varje sommar för Northwest Summer Camp, och alla de här profilerna som på den tiden var som gud för mig. Alltså ja, verkligen. Jag minns då att då när man började spela där lite, då var det så här att då kunde man åka in till Helsingborg och kolla på ligamatcher, och då fick man ju se alla de här Tony Bethel och Andrew Mitchell, och alltså det var ju riktigt häftigt. Så hade det inte varit för dem då, alla de här körningarna till Helsingborg och kolla på det och allt häftigt, för basket var inte på tv. Nej. Så det var ju så jag fastnade för det, för att det gick på den vägen. Och sen så kom ju, varje sommar kommer ju liksom Jonas Irepko till Northwest Summer Camp, ungdomslandslaget, och liksom Darley Masamba. Alltså jag minns ju alla de här namnen. Alltså det var ju så häftigt. Alltså det stannar fortfarande med en liksom. Ja. Du, hur var det att ha ärlig basketprofilen Jörgen Selin som tränare då? Ja, alltså jag kan säga lugnt sett, hade det inte varit för honom så hade jag garanterat inte spelat basket, eller inte på hög nivå i alla fall. Innan Jörgen så var jag kanske, vad ska man säga, den jobbigaste ungen i världen. Ja, men alltså verkligen. Alltså han lärde mig så mycket om disciplin och liksom kontinuitet och vara lojal. Och liksom han, alltså jag kan, alltså det är alltid det vi snackar om hela tiden. Mm. Alltså hade det inte varit för Jörgen Selin så hade jag inte spelat basket på någon högre nivå än det. Alltså, så han tog mig verkligen in, och liksom teknikträningar, liksom allt det här med att liksom bara förstå att man blir bara bättre ifall man verkligen, alltså, lägger in de timmarna. Och liksom, han öppnade hallen och liksom gjorde en massa sådana extra saker. Även fast han var ju väldigt hård på den tiden och jag inte förstod det riktigt. Han berättade att du blev avstängd typ en månad från träningarna för att du var ganska lat på den här tiden. Minns du det? Jag gjorde jättemycket saker som inte så här, kom sent i början. Alltså, det var jättesvårt med Jörgen Selin i början. Alltså, jag hade jättesvårt för honom i början. Men allt eftersom vi liksom kunde, alltså han, jag lyssnade väl mer på honom då, och liksom när det blev en mer blev en så här, alltså en kontinuitet i att, och tilliten för mig också var att lita på någon så här ny
person så, då klickade det bara. Och sen så, sen dess så bara, då var det ungdomslandslag och allting. Ja, häftigt. Ja. Han berättade även att det fanns ett moment i liksom träningen som du inte tyckte var så roligt på den här tiden. Armhävningar, var det det han sa? Nej, det var styrketräning, sa han. Ja, jag kunde inte göra armhävningar på den tiden. Aha, okej. Okay. Det var ju så, ja. Så alla skulle göra, var det 10 eller 15 år då. Vi skulle komma tidigt till det och så skulle vi göra, vad var jag? Jag var 13-14 år. Ja. Och så skulle vi göra armhävningar och jag kunde inte göra en. Men han var ju på mig då och så sa han det. Han bara, alltså Stefan, han vill inte köra. Jag vill ju bara spela basket. Mm. Jag vill inte vara i något gym eller något sånt. Jag vill ju bara... Nej. Ja. Jag fattar. Hur är det nu då? Ja, jag vet inte. Det kanske är... Nu ska jag bara hålla igång för att jag inte ska bli tjock, känns det som. Ja. Ja, men nej, jag fick bara hålla mig i form egentligen nu. Ja. Men mycket har ju kommit från den tiden. Alltså, ja. När jag pratade med Jörgen så han sa ju det, liksom att du var en otroligt grym bolltalang tidigt. Liksom. Och han sa det att de var otroligt stolta över det du, den resan du har gjort. Liksom. Och en enorm förebild för deras spelare som finns i hallen. Liksom de som kommer från Vietnam, de har rätt mycket vietnamesiska spelare. Liksom, och de pratar ofta om dig liksom, ja. Och berättar att ja, han är faktiskt kommer från den här klubben. Liksom. Ja, det är mycket det också. Det tänkte jag aldrig på när jag var yngre själv. När alla pratade om, då var det ju Dennis Wallander och Johan Åkesson och så. Då tänkte man ju att ha en förebild då. På den tiden, det hjälpte mig faktiskt väldigt mycket för att veta att det är någon som har gjort liksom den resan från samma hall, samma nät, samma korg och liksom samma gym och allting. Det blir lite så här också att man tror lite mer på det själv också, att man kan göra det själv. Liksom alla de här stora spelarna från Ärlig Basket då på den tiden kunde spela i herrlandslaget, kunde spela i ungdomslandslaget. Det vågar man inte tro om inte det hade hänt tidigare. Så på så vis så förstår jag ju varför förebilder är så viktiga. Och varför det är så viktigt att föregå med ett gott exempel. För att många tror inte på det folk säger förrän de ser det. Speciellt nu för tiden. Så på så vis så försöker jag alltid säga det att det är viktigt att lead by example. För det är det bästa sättet att kunna inspirera någon och motivera någon. Och det tror jag fortfarande. Word på den alltså. Ja, så på så vis så när de säger det då så alltså det är smickrande. Och att jag får vara det exemplet som Johan och Dennis var för mig då. Så på så vis så, ja, det är lite smickrande. Så, ja, svårt att tro att jag är bland dem då. Ska se. Elin Gustafsson är också en otroligt duktig basketspelare från Ärlig. Men du pratade ju tidigare om Jörgens brorson, Niklas. Hur lärde ni känna varandra? Jag fattar att det var genom basket, men minns du liksom när ni klickade och liksom när ni började hänga med varandra? Ja, vi hade ju vi bästa kompisar. Ja. Än idag också. Även fast vi inte träffas så snackar vi varje vecka. Det var väl så att jag fick spela med 92-laget först, som var för min egen ålder. Mm. Och jag har alltid varit en sån som så här, kollat upp till, alltså vad kommer efter det här ifall jag blir bäst i det här laget. Vad kommer efter det här? Och vad kommer efter det här? Och vad kommer efter det här? Så siktar jag alltid lite högre. Så jag ville spela med 92-orna, 91-orna, 90-orna, 89-orna. Så det var ju alltid så här, alltså levels to it. Mm. Och Niklas Selin var ju den här killen som kunde skjuta med alltså, bra skottteknik över huvudet innan någon annan kunde göra det. Mm. Han är ju ett år äldre än mig, så han gjorde ju allt det här regionslandslaget, distriktlandslaget, landslaget BG Luleå. Han gjorde allting ett år före mig. Ja. EM och allt det här. Och jag minns ju det att vi skulle åka till Göteborgsfestivalen. Mm. Och Niklas då, han var ju alltid den här killen som jag skulle bara slå honom. Alltså, även fast jag inte hade spelat basket så länge så var det han som var så här, mitt första så här sikte. Ja. Det var väl efter det första i Göteborgsfestivalen där vi fick åka iväg lite och liksom bo på luftmadrass och spela lite tillsammans och med varandra. Mm. Och då blev jag uppflyttad till 91-laget då och det var väl där vi mest blev vänner. Mm. För att Jörgens bror då som är Christa Selin, vilket är Niklas pappa. Det var jättekul. Jag spelade ju för 91-orna då, och då var ju han som var tränare. Mm. Och utan Christa så hade inte någonting av det praktiska funkat. Alltså han har ju, jag kan nästan säga att han har sponsrat mig med nästan allting. Ja. Så jag har mycket att tacka till Christa också. Om det är sportsliga är mer på Jörgen så är det praktiska mer med Christa. Så. Ja. Så, ja. Mm. Så det var väl mest det då. Ja. Men du och Niklas, vi spelade ni Scania Cup tillsammans med Helsingborg? Ja, det gjorde vi. Då var det väl att vi spelade SM. Vi gjorde ganska bra ifrån oss i Skåne-serien, jag och Niklas. Då. Jag blev lite bättre. Så då fick jag spela mer kontinuerligt med 91-orna. Och då vann vi ganska ofta mot Helsingborg och så Malba. Så Lilla Ärlig vann liksom mot de här stora lagen. Ja. Ios Lund och vad heter det? Med Gustav Sundström och... Mm.
Vilka var det mer? Ja, det var ju Malbas och sen så var det Serbia och alltså det var ju jättestor grej att spela mot Serbia, Malbas och Helsingborg. Men då blev vi bjudna av Helsingborg att spela USM, hette det på den tiden. Då ville de att vi skulle spela Scania Cup och USM. Och då minns jag det att Scania Cup var ju någonting alla snackade om. Alltså det var ju så här OS för en, ja, alltså det var ju helt sjukt. Så hade någon i Rönnehallen en Scania Cup t-shirt där de hade spelat Scania Cup då. Det minns jag att någon hade gjort det. Nej, det var ju på North of Summer Camp. Någon hade så här Scania Cup. Och då fick jag reda på att det var så här invitational. Och sa det, shit vad häftigt ifall vi skulle få spela det. Och då blev vi inbjudna året därpå. Ja, shit. Det gick inte så bra, men vi kom kanske så här, var det 10, 11, 12, 13, jag minns inte riktigt. Men du fick vara med om Scania Cup i alla fall. Ja, precis. Riktigt häftigt. Riktigt kul. Sen var det ju dags för basketgymnasiet. Och då hade ju Niklas redan stuckit året innan dig. Påverkade det ditt beslut att välja just Luleå också, eller? Ja, jo, det var det ju. Alltså, jag gick ju på Sanda-uttagningen med Dennis Arlando då, som också är ängelholmare. Just det. Och sen så var jag på Luleå-uttagningen också. Men det var ju redan bestämt sen innan. Vi hade ju en sån bra vänskap, jag och Niklas. Och det var nästan som familj, mig och Christer, Niklas och Sara, som är Niklas syster, och Ulrika. Alltså, vi är jättenära varandra. Ja. Tack vare de tidigare åren, då var det väl mer då bara, men alltså, ska jag inte komma upp och köra Luleå med mig också? För att han gjorde ju allting ett år tidigare, ungdomslandslag och sånt. Och då ville jag liksom också vara, men han ska inte vara den enda som ska göra det, jag ska också göra det. Ja. Så det var mycket sånt. Alltså, han var ju lite så här, vad man ska säga, som Jordan säger om hans bror, att man har någon som så här, som man vill slå hela tiden. Så det var väl det som började vår vänskap. Ja. Hur var det att lämna Skåne då och flytta upp till Norrland? Det var riktigt häftigt faktiskt. Jag tänkte väl inte så mycket mer än att jag skulle upp och spela basket med Niklas Elin. Nej, det var ju verkligen så. Alltså, det var verkligen så att vi var riktigt bra vänner. Så att vi snackade om det hela tiden. Ja. Luleå jättehäftigt. De har liksom Plannja basket. På den tiden hette det Plannja. Och varje gång Plannja kom till Helsingborg för ligabasket. Då var det ju liksom en stor grej i Ali basket. Så då åkte vi alla in och kollade på Plannja basket. Ah, okay. Och ja, så det var riktigt häftigt. Nu var man ju istället på andra sidan Sverige och jättekallt och jättemörkt, och det var väl mest det som var det svåra, att vara ifrån familjen. Hur såg upplägget ut liksom? Hur ofta tränade ni med BG? Ja, just det. Ja, det var ju då vi började träna två gånger om dagen. Så då körde man kanske något styrkepass i morgonen med Bosse och Maria. Och sen så sköt man lite, kanske lite efter. Sen så åkte man, så hade man kanske några lektioner. Ja, sen så är det eftermiddagsträning. Så det var två träningar om dagen istället för en om dagen nere i Ali Basket. Mm. Så det hjälpte ju väldigt mycket också. Mm. Och själva skolan då, liksom, vad pluggar du där uppe? Det var ju samhällsekonomi. Okej. Okay. Ja, att jag minns det. Ja. Ja. Samhällsekonomi. Du gick ju där samtidigt som bland annat Niklas då, som vi har pratat om innan, och Samir Ali och Adam Rundqvist var väl där när du kom första året. Ja. Hur var det? Alltså gänget som var i skolan och sådär? Nej, på den tiden var det ju Christopher Ryan som var the big thing, det minns jag ju. Mm. Så alltså, han var ju riktigt, alltså, det var den som man såg upp till också då. Han gick ju i sista året när jag kom in, och nej, alltså det var riktigt häftigt, för att han hade haft så bra år med ungdomslandslagen och gjorde ett jättebra rookie-år. Så hon lärde sig mycket av honom, och ja, sen så Samir, vi blev jättebra vänner. Spelade alla tre år tillsammans. Vem var det med du sa? Adam Rundqvist. Just ja, Adam Rundqvist, han var ju samma årgång som Christopher Ryan då, 90. Så de hade ju det bästa årgången när jag kom in, och då var det, nej, nu ska jag vara den bästa årgången. Så ja, det har alltid varit det där lilla, alltså, chase efter det, så man har alltid haft något sånt. Minns du vilka du såg upp till på den här tiden? Men då var det ju Christopher Ryan som du snackade om. Var det några fler du såg upp till? Rudy Mamba, han var ju där. Alltså, han är ju, Rudy Mamba är ju coolaste, alltså helt på riktigt. Alltså, han är, jag fick ju chansen att spela med honom i 08 också. Men han var ju, alltså det var ju så här, man satt och kollade på YouTube-klipp med Rudy och om Rudy så att säga på den tiden. Men var det mer? Johan Åkesson var ju där uppe då också, när jag var spelad uppe. Så då var det lite återkoppling på det. Och sen så Håkan Larsson,
Vem hade vi med? John Rosendahl. Ja, det var ju de legenderna där uppe då som man fick se vecka ut och vecka in. Mm. Och nej, det var häftigt. Det var riktigt häftigt. Jag tänker, alltså nu för tiden har ju liksom Luleå otroligt mycket publik på sina matcher, förutom innan corona då. Men hur var det på den här tiden liksom? Var det stor skillnad från Helsingborg jämfört med Luleå? Ja, ja, alltså absolut. Alltså basket uppe i Luleå är ju, det går inte att jämföra. Alltså, jag minns det när vi först spelade den första turneringen med BG Luleå, då hette det så här BDC Basket, det är sån här basketens dag i Luleå, tror jag hette. Och då var det ju alla kommuner och alla lag i Luleå och närort och tätort och ja, allt det här. Alltså jag fattar inte ens det själv. Det var kanske några 100 lag, alltså ungdomslag upp till i alla åldrar, och sen så skulle LF Basket spela efter då. Och då sa jag det, alltså jag har aldrig sett det här för, alltså att det är från en stad har så mycket basketintresse och utövare. Och det speglades ju också på matcherna, för det var ju alltid fullsatt. Mm. Vi minns ju det, vi hade ju träning från 4 till 6. Och om man skulle hinna få en sittplats, då var man ju tvungen att antingen åka förbi Max och ha hämtmat. Mm. Eller bara sitta hungrig hela matchen. Okay. För annars så fick man stå upp. Och det var ju alltid sånt spring från vår träning till själva matchen. Mm. Ja. Så det var ju själva... Ja. Ja, häftigt. Hur skulle du sammanfatta tiden på basketgymnasiet i Luleå då? Vad ska jag säga? Jag skulle ändå sammanfatta det som något som jag... Alltså det var ju det roligaste också. Det var jättekul. Men om jag skulle sammanfatta slutet, så ville jag ändå spela i LF Basket, hette det då. Mm. Med Niklas då. Han spelade ju där ett år innan. Och då ville jag jättegärna spela där. För jag gjorde ju U20 med dem. Och sen så... Jag spelade aldrig för LF Basket. Jag var med för träningar och... Okay. Och så. Kanske inte gjorde så mycket intryck. På den tiden så var det ju... Rudy och liksom Håkan Larsson och allt det här. Det var ju riktigt bra på gradsidan. Så att ja. Jag tror inte riktigt jag hade en chans att komma in där på samma sätt. Mm. Jag tränar ju med dem på sommaren också. Ah, okay. Och så. Och exakt då bytte de ju tränare från Mattias till Charles. Och ja. Ja. Fick jag ett samtal från, då var det ju Charles Barton. Ah. En av mina närmaste kompisar, Challe. Kjellis pappa. Och då sa han det. Men Stefan, har du bestämt dig för att du ska spela? Jag bara, ja. Alltså nej, vi har inte bestämt någonting. Och sen så bara, ja men vi ska snacka någon dag. Och sen så blev det aldrig av efter det. Men då väntade jag jättelänge på det. Men sen så blev det ju 08 Stockholm efter det. Och det var ännu bättre. Det var ännu bättre för mig. Ja. Så det var ju bra. Mm. Hade du några liksom planer på college och sådär? Eller var det liksom helt uteslutet för dig? Nej, inte college. Men jag minns att innan Luleå, då hade jag faktiskt ett erbjudande att sticka till Gran Canaria. Mm-hmm. För att jag var på sånt här sommarläger i Malmö. Och då var det en kille där som ville få över mig dit. Så det är väl det enda som jag haft så här, över pölen. Men annars, nej, inte college. Inte på så vis, nej. Nej, okej. Okay. Men efter gymnasiet så blev det ju som sagt 08 Stockholm som du pratade om. Ja. Hur hamnade du där då? Tommy Hansson. Också Lulebo. Och ja, jag fick ju ringa och berätta att jag fortfarande hade ambitioner att spela i ligan. Och då sa han ju det. Det är inte mycket i lön. Mm. Och om du kommer då så får du jobba vid sidan om. Mm. Och då sa jag det, absolut. För då kan jag komma närmare. Min syster bor ju i Stockholm. Ah, okay. Och fryshuset ligger ju i Hammarby Sjöstad. Och hon bor i Hammarby Sjöstad. Ah. Så... Jag tänkte bara, men då får jag flyga på en smäll. Då spelar jag där, jobbar där och också får vara nära familjen. Mm. Vilket var det var ju det bästa. Ja. Då Tommy Hansson får jag tacka för den chansen. Och ja, det var ju, Johan Åkesson var där då också. Det känns som att han är överallt. Vi kan flytta, hänger du på. Jag ska inte förvåna mig om ni är i Vietnam nu också. Eller hur? Men hur var det att flytta till Stockholm då och bo där? Det var, jag har ju alltid varit på så här ungdomslandslag med U16, U18 och så här, bott hemma hos alla Stockholmskillar då i landslagen. Mm. Och jag tänkte bara, men här kan jag aldrig bo. Det är ju så stort. Och jag skulle aldrig känna mig så här trygg här. Mm. Men vad ska man säga? Jag tyckte ju Stockholm var... Jag tycker fortfarande Stockholm är riktigt häftigt. Mm. Och kommer jag tillbaka till Sverige någon gång så kommer jag säkert bo i Stockholm. För att jag har skaffat jättemånga vänner och så där. Så att ja, Stockholm är
växte på mig. Ja. Hur såg konkurrenssituationen ut i 08? Var det många spelare som krigade om samma plats? Det var ju ännu värre. Det var ju, vem var det då? Första året var det ju Erken Inan som kom hem från Turkiet. Mm. Sen var det Jonathan Persson som kom från Italien. Ja. Han var jättebra vänner, så det var inte så farligt. Men sen så var det Willy Beck också, ja, som hade jättebra så här, ungdomsår. Och Kasim Negvere, alltså det var, det var ju ännu värre. Det var ju hungriga, unga killar och riktigt, riktigt... Alltså jag tror jag aldrig haft så kul i ett lag som jag hade de åren, ja, de två åren. Okay. Så det var inte mycket speltid, ja, men jag skulle ändå aldrig ta tillbaka de åren, för att det var... Ja, just det var ju Olli också. Ja, just det. Olli i laget. Så träningarna var ju riktigt bra, så på så vis så blev jag ännu bättre spelare. Ja. Kände du några spelare sen tidigare i laget? Det var ju bara Johan Åkesson som jag kände då när jag precis kom. Mm. Och sen så var det, nu ska jag tänka om jag kände någon tidigare. Nej, det var nog bara Johan Åkesson. Okay. Ja, det var nog bara Johan Åkesson, ja. Mm. Så alla de vännerna som jag lärt känna nu i Stockholm då, som Erkan, Olli, Nathan Dawit, Francis Odada, alltså alla de är ju jättefina vänner. Vi har haft, alltså de åren var jätteroliga, så att på så vis så kanske inte jag gick så mycket framåt i basket, men i vänskap och livet så gick jag väldigt mycket framåt då, måste jag säga. Mm. Det var kanske några minuter här och där, och Det var också anledningen till varför jag flyttade till Malmö senare. För att jag kände väl då att jag kan spela, men jag måste bara kunna bevisa det på något sätt. Ja. Någonstans. Men de minuterna som du fick, liksom, hur gick det för dig spelmässigt? Jag tyckte ändå det gick bra, tyckte jag. Kanske något stressat någonstans lite då och då, men annars tyckte jag ändå det gick bra. Det var några matcher i Sundsvall och några matcher gick det ju bra. Men det var med det också att det är svårt ändå. Nu när jag ändå är tränare själv så fattar jag ändå att det är... Man har liksom 12 killar som alla vill spela och har pressen då som Tommy hade att måste vinna och sådär. Ja. Det blir ju svårt att sätta in en 18-årig kille precis kommit från liksom Luleå och sådär. Så att på så sätt så kan jag inte blama honom. På den tiden så var det kanske lite annorlunda. Då tänkte man lite annorlunda för man inte fattade så mycket. Men nu när man ändå är på den här sidan, ja, vad ska man säga, den här sidan av grinden kanske man ska säga då, så fattar jag ändå hur svårt det var för honom också. Så. Ja. Så det är inget agg eller någonting alls, utan ja, Tommy är jättehärlig. Mm. Jag har mycket att tacka honom också. Du hade ju dubbellicens och spelade med Fryshuset i basketettan också. Mm. Med bland annat Nathan Dawit och Kasim Nagvere och Francis Odala. Mm. Jag pratade lite faktiskt med Francis här inför den här intervjun. Ja. Och frågade lite hur han upplevde det och sådär, och spela med dig. Mm. Tänkte jag ska spela upp ett litet ljudklipp här för dig så du får höra vad han har att säga. Det är sant. Jag spelade med Stefan i 08. Jag tror att det var två säsonger. Jag är lite osäker. Men Stefan i alla fall, han fick inte så mycket speltid i början. Så han hade dubbel licens. Och det som var så himla kul att spela med Stefan, det är att han hade alltid känsla. Det var, han hade någonting, hur han rörde sig, hur han fintade. Han var väldigt elegant i sitt spel. Och det uppskattade jag väldigt mycket. Och jag kommer ihåg att vi skulle kvala med Fryshuset och Stefan och jag skulle spela. Vi hade båda dubbel licens. Vi spelade mot Umeå och det var en utslagsmatch. Vinner vi, går vi vidare. Eller då slipper vi gå ner, så att säga. Torskar vi, då går vi ner. Då spelar vi, vad skulle det vara, division 2 eller vad det nu var. Just det. Och det, jag tror det var inte mer än 11 sekunder kvar. Stefan har haft en jättebra match. Jag har varit kaos. Jag var inte bra alls den första halvlek, men Stefan var så himla duktig. Han kunde hålla oss kvar i matchen. Så vi klättrar upp. 11 sekunder kvar av matchen. Vi ligger under med 1. Vi tar in bollen på sidan. Stefan möter bollen. Stefan tar 2 studs baseline. 2 starka studs. Och han blir dubblad. Eller han blir inte ens dubblad. Utan han hinner se dubblingen innan den kommer. Och bara släpper en lätt pass till mig. Kommer ihåg, det var med hans vänsterhand. Han dribblade 1-2, vänsterpass,
Jag fick den precis i fickan där jag ville ha den. Det enklaste skottet, planka i 2 poäng. Det är det första skottet man lär sig, så vi vet att det är vatten. Men alltså, utan Stefan, det hade varit en tuff match. Och det är förmodligen det bästa minnet som jag har av att spela med Stefan. Sen den personen han är utanför är en helt annan nivå. Vad kul att höra. Ja. Ja, det där lät ju som en häftig match. Ja, det minns jag faktiskt. Oj, det var ju länge sedan. Ja. Kul. Vad var det? 21. Det var ju 7 år sedan kanske. Vad var det? 7-8 år sedan? Ja, säkert. Gud, det var ju... Har du några minnen så här från den tiden? Nej, men det var mer bara att vi var så bra vänner. Alltså, jag har alltid varit så här, vad ska man säga, flytta iväg från 14-15 år, bo ensam. Då blir man lite så här ensamvarg. Speciellt så här när man kommer hem från basketen och så kanske ringer mamma, ringer pappa och så. Så grejen var ju den att med det här 08-laget vi hade, vi hängde ju bara i omklädningsrummet så mycket. Mm. Beställde mat och liksom käkade där, gymmade där, alltså rappade där. Vi gjorde allting där inne. Alltså vi hade gymmet nära. Alltså det var ju bara det, vad ska man säga, det blev en liten familj. Du sa att du rappade. Finns det några inspelningar? Nej, det var mest de som rappade. Okay. Jonte kanske gjorde beatet eller så, men det var väl mer, det var så skön stämning bara. Det var så här, alla från liksom Nils Hedström, Bojan Svilak, amerikanerna på den tiden då, Cody och Isaiah. Alltså det var sån riktigt, riktigt skön stämning. Så alla lag jag har spelat med, det har aldrig varit sån sammanhållning som det var i det laget. Även fast vi inte kanske vann alltså, så många matcher. Vi kanske gick till slutspelet och mötte Sundsvall och förlorade direkt liksom. Men vad jag vill minnas från det är att jag kommer ha vänner från livet från den tiden. Så det var ju riktigt kul. Ja. Och det var samtidigt då som jag tror Nathalie också spelade i damlaget. Ja, just det. Ja, Nathalie spelade i damlaget. Mm. Och Sandra Ngoye och så här. Så det var ju riktigt kul stämning i Fryshuset. Mm. Och ja, det minns jag. Ja, man har ju verkligen fattat att Fryshuset är som en familj. Liksom, där man, ja. De som har spelat där, liksom, det är... Ja, verkligen. Alltså, jag var ju inte från där. Men de 2 åren jag var där så var det ju verkligen som att... kommer jag tillbaka till Stockholm så går jag till Fryshuset på sommarna. Och... liksom bara hänger i hallen liksom. Mm. Så det är verkligen som en familj där. Mm. Minns du hur det gick för er som lag under första säsongen i 08? Jag tror vi åkte ut direkt i slutspelet. Ah, okej. Okay. Jag tror det. Vi åkte nog ut direkt. Ah. Båda åren tror jag. Ah, okej. Okay. Mm. För när den andra säsongen drog igång så hade du ju fått lite mer rutin och blivit varm i kläderna. Mm. På vilket sätt skulle du själv säga att du utvecklats jämfört med första säsongen i 08? Det var mest bara att prova på och känna på först. För jag hade ju ändå liksom så här, tränat med Helsingborg också när jag var 14. Mm. Så jag visste ändå liksom så här att jag kunde spela lite på den nivån. Men det var väl mer bara att, alltså som jag säger, jag förstår nu Tommy nu. Liksom, så att det var väl mer bara lite frustration och så här, när han väl kom på plan då var det liksom svårt och... Det kanske är som att nu när om jag ska spela nu och se någon rookie komma in, då sätter jag lite extra press på honom. Så det är ju samma grej. Mm. Då gjorde ju Omar Krajem och de grabbarna det så fort så här jag kom in. Så det är någonting som man bara ser tillbaka som en grej som hade kunnat gå upp bättre ifall andra saker hade fallit på plats också. Så, mm. Ja. Det var inte mycket speltid i ligan alls. Nej. Det minns jag ju. Och det var det som också var motivationen till att spela upp mig i ligan med ett annat lag. Mm. Så ja, det var ju den största motivationen för mig. Mm. När du ser tillbaka på åren i 08 liksom, finns det något så här speciellt minne som sticker ut lite extra? Jag ska tänka något som sticker ut lite extra. Det skulle i så fall vara den så här, mest så här, oförutsedda vänskapen med Jocke Blom. Vi blev jättebra vänner också. Och det var ju något som jag hade sett upp till jättemycket, Jocke, och liksom att han då hade gjort så mycket men ändå var så ödmjuk och så liksom delade med sig av erfarenheter och liksom skojade och liksom, jag vet inte, han var bara så riktigt, riktigt grym människa alltså. Alltså vi alla älskade att vara i Jockes, liksom, så att han kom in i omklädningsrummet så var det liksom alltså, att han hade en sån skön energi bara, alltså ja, vi gillade Jocke, alla rookies och han hjälpte oss och såhär, annars var det mycket rookie att göra mitt år då. Ja. Vad gjorde du när du inte spelade basket? Jag jobbade som en... Det heter Point på den tiden. Det är så här betalterminaler. Mm.
Så jag registrerade betalterminaler på löpande band. Så det lät ju riktigt häftigt med sådär bankterminaler och sådär, ja. Men det var väl mer att jag jobbar lite sådär på laddade terminaler. Ja. Kundinformation. Ja. Efter din andra säsong i 08 så vände du hem, kan man nästan säga. Hem till Skåne i alla fall. Och du väljer Malbas. Hur hamnade du där? Ja, så då går vi tack till Niklas Selin igen. Han väljer då att sticka tillbaka och plugga i Lund. Och då sa han det. Då hade inte han heller spelat så mycket i LF Basket som han spelade i medan jag spelade i 08. Och då sa han det. Varför sticker vi inte bara hem? Och liksom, varför sticker vi inte bara till Malbas och så här spela upp dem i ligan? Och liksom, det är ändå liksom ett så här kvitto på att man kan spela ligan typ, eller på något sätt vara ledande spelare. Mm. Tänkte mycket på det då, för att jag hade ändå jävligt, jag hade ändå en riktigt bra situation med så här, jobb och jag hade en liksom rutin på det hela. Gym, jobb, träning, hänga med grabbarna i omklädningsrummet och allt det här. Men det var någonting i mig ändå att, liksom, att när man satte sig där på bänken, då var det den här känslan som att allt det där man gör som alla andra också gör, det får man inte lika mycket frukt av. Så man får inte spela. Det är det man vill göra. Så att, jag känner det också. Liksom, men vi gör det då. Vi sticker ner till Malbas och spelar upp dem i ligan. För det var en grej då liksom, att Skåne skulle ha ett lag i ligan. Det var ju så länge sedan då Helsingborg var med. Och då var det Henrik Svensson som är coach för Borås nu. Vi hade ett riktigt bra snack och han värvade mig ner dit då. Och då kom ju sportchefen Sverker med ett flyttsläp och hämtade alla mina grejer och så stack vi ner till Malmö. Det var riktigt häftigt. Jaha. Fanns det några andra alternativ som du övervägde på den här tiden, eller var det bara Malbas som gällde liksom? På den tiden så var det nog bara Malbas, eller då var det att 08 inte hade ekonomi att stanna i ligan. Då var det antingen att stanna i ligan och spela, stanna i Stockholm och spela med 08, eller att spela med Malbas. Eller bara plugga på heltid och jobba. Men då sa jag det. Nej, jag vill ändå ha lite revansch på det hela. Ja. Och spela med Niklas igen. Det hade varit riktigt häftigt. Så ja, då blev det Malbas helt enkelt. Hur var det liksom att flytta hem till Skåne igen? Du berättade ju att det var skönt att komma närmare familjen i Stockholm. Men nu blev du ännu närmare hela familjen. Hur kändes det? Det var jättekul faktiskt. För att då kom jag tillbaka till Skåne. Vilket bara är en 40-50 minuters bilfärd till och tågfärd till Ängelholm. Så det var mycket att komma hem och hälsa på pappa. Och ja, det var mycket det. Och prata skånska igen med skåningar. annars allt så lät man ju jätte utanför. Men nej, det var ju kul. Det var jättekul. Ja. Absolut. Vissa skåningar brukar berätta att när de liksom är på andra ställen, att de brukar så här bre på sin skånska ännu mer. I Luleå var det så här, men det är så gulligt att du pratar skånska. Ja, absolut. Visst är det. Hur skulle du beskriva Malbas vid den här tidpunkten? Hur såg truppen ut när du anlände? Just det. Det var ju, då var det ju jag och Niklas som blev värvade till Malbas. Och det året var det en annan australiensare som hette John Fitzgerald. Han var ju helt otrolig. Men de hade ju satsat på ligan och liksom hade en bra ekonomi och liksom, då fick man ju känna, då behövde jag inte jobba extra helt enkelt. Då kunde jag liksom bara nästan, jag kan nästan säga att jag var fulltidsproffs. Så att, och då var det basketettan också? Ja, precis. Då spelade jag i basketettan och då spelade några av mina vänner i ligan. Och då sa jag det, då skojade vi om det, att jag tjänade mer än dem som spelade i ligan. Och det var ju ganska sjukt på det viset. Men nej, det var jättesatsning då i Malmö. Och det var ju kul. Då fick man ju spela 35 minuter. Då kom det nog från att jag hade spelat med Francis då i basketettan. Som var dubbellicens. Och gjort bra ifrån mig mot Malbas då. Jag tror det var då Henke fick liksom ögonen för mig på så vis. Ja. Jonathan Peleg körde också. Just va? Ja, det var i andra året. Okej. Okay. Och det var då ni gick upp, ja. Det var andra året. Så första året var ju John och Niklas. Andra året var jag, Niklas och Peleg. Ja, och sen Jakob Magnusson och Kristoffer Almstrand då. Tobias Sjöberg var väl också med? Ja, Tobias Sjöberg också. Då var han en rookie. Vi kan göra alla rookie-grejer. Och sen så var det ju Fredrik Larsson också. Ja, just det.
Så vi hade ett ganska bra lag. Ja, men du kom ju till ett nytt lag och så här, nya lagkamrater. Mm. Hur lång tid tog det innan du kände dig som hemma i Malbas? Ganska direkt faktiskt. Mm. Nu kanske inte det var på samma vis som det var i 08. Men nu blev det ganska mycket mer press på att liksom, nu måste man ju prestera. För att nu satt ju hela klubben på en. Mm. Så då var det mer att liksom så här, då tog man det lite mer varje vecka, varje dag. Allting var ju lite mer press på. Mm. Och ja, det gick ju bra. Det gick ju bra alltså individuellt och så. Mm. Men andra året gick det ju riktigt bra. Ja. Då gick vi upp. Ja, det blev ju lite av en succé där kan man säga. Ja, men Henke är en bra coach. Henke. Men du var ju en stark bidragande orsak till att ni lyckades ta upp i basketligan. Och hur skulle du beskriva din roll under den här andra säsongen i Malbas? Nej, jag spelade ju nästan alla minuter. Det var ju Jakob som kom in efter. Det var jättetunga minuter och det var ju riktigt kul. Vissa matcher gick jättebra, vissa matcher var det mer. Alltså jag var alltid på plan så att säga. Mm. Så på så vis så var det ju kul. Men ja, det var väl där också då jag fick liksom en bra mixtape och highlight tape. Det var det som banade vägen för nästa grej då så att säga. Ja. Mm. Kände du liksom redan i början av andra säsongen att ni hade någonting bra på gång liksom? Ja. Det kände man direkt. Ja. Alltså första året var det så här känna på. Liksom, jag hade en dubbellicensat med Fryshuset så att jag visste ändå liksom vilka som, alltså hur lagen spelade och så. Mm. Men sen så, nu när det var med Malbas då, så Henke var ju så sjukt duktig på att förbereda oss på matcher. Alltså det var så här videosessions, det var så här ska vi spela mot honom och exakt honom ska vi spela så här. Och här kommer du ha en lucka, Stefan. Mm. Det här vill jag att du ska göra. Och det är mycket det också. Han var riktigt duktig på det. Ja. På så vis. Han, det var mycket så här Södertälje, Vedran Bosnić-aktigt liksom. Ja, okej. Okay. Han kunde ju nästan säga ajde på träningen också, det minns jag. Så det var mycket så här, jättemycket förberedelser, så det gillade jag faktiskt. Ja. Det var riktigt bra. Vad var det som gjorde att ni lyckades ta er till basketligan, tror du? Det var väl med det också att det var Fredrik kom från så här bänkminuter i hans lag. Jag minns inte om han spelade i Borås eller Norrköping då. Niklas kom från bänkminuter. Mm. Jag kom från bänkminuter. Och sen så tror Pelle kom från Israel. Och sen så var det alla så här, det var alla som var så här som inte fick spela så mycket i ligan. Ja, just det. Kristoffer Allstrand och alla. Och när man då sätter alla de här människorna in i ett samma lag. Det var Sebastian Persson också. Och Alexander Nilsson. Ja, det var mycket så här folk som ligan hade valt bort så att säga. Ja. När man sätter dem i samma lag och så vill alla bevisa sig, då blir det liksom ändå bra. Ja, fattar. Så jag tror det är det som var hemligheten till det hela. Ja. När ni väl tog steget upp, hur firade ni avancemanget? Jag minns faktiskt inte det. Jag tror inte det var så mycket firande faktiskt. Nej, okej. Okay. Det var inte på samma sätt som det jag kanske, som det kanske är här nu. Nej. Men det var väl mer kanske någon så här, jag vet inte, smörgåstårta och så. Ja, okej. Okay. Det var inte mer än det. Ja. Nej. Men efter succén med Malbas då, så kom du att lämna Sverige för proffslivet utomlands. Och ja. Du hamnade ju i Saigon Heat i Vietnam. Och vi nämnde tidigare att dina föräldrar kommer från just Vietnam. Så jag gissar kanske att det inte var en tillfällighet att du hamnade just där. Nej, jag har ju alltid haft lite kontakt med dem. Men inte tagit det så allvarligt. Men jag vill ju ändå minnas att det var ju någon gång då. För på den tiden, när jag var precis hade börjat spela basket, det var 11-12 år, då hade vi parabol hemma och då kunde man se så här, Vietnam i olika landslagssammanhang, aldrig i basket. Nej, okay. Det var alltid fotboll eller badminton eller något sånt där. Och då minns jag att det var OS fast för Sydostasien, så det hette SEA Games. Och jag bara, alltså vad är det här? Alltså, varför är det så mycket människor på sån här? Jag har aldrig hört talas om SEA Games. Nej. Men då hade jag det lite i bakhuvudet liksom, genom hela min karriär. Att det hade varit så häftigt att liksom, genom alla år jag spelat basket, ja, så jag alltid valt bort att, att liksom, så här, flyga hem till Vietnam på grund av att jag hade landslagsuppdrag och Scania Cup och alla de här kupparna. Så att jag kunde aldrig följa med mina föräldrar på loven. Ja, just det. Om jag då kunde på grund av det, tack vare det, åka till Vietnam och spela basket, så skulle det liksom vara liksom så här röd tråd, ska vi säga, rund cirkel. Och då fick jag ju den möjligheten då. Jag snackade lite med dem med så här, mina 08 år, men jag hade inte så bra mixtape. Så okay. Jag kände mig, liksom, så här, jag förlorade lite så här, confidence i mina år i 08. Mm. Men sen efter Malbas, då liksom,
ja, då fick jag upp det igen och kände liksom, det här är jag liksom, och då kände jag, nu är det läge att åka, nu ska, om jag ändå ska jag åka nu och liksom göra ett år i Vietnam, tänkte jag. Jag ska bara köra ett år. Mm. Hur gick allting till då liksom? Så som jag förklarat, så Saigon Heat är ju en ganska stor organisation, ja, och de har ju människor överallt på alla media och liksom, om man jämför med kanske Malmas basket eller 08 Stockholm, så kanske man har en på, du vet, kansliet och en på, alltså det är kanske 2-3 fulltidsanställda. Här så är det kanske 200-300 fulltidsanställda på allt möjligt. Så att, vad sa du, 200? Ja, alltså 200-300 kanske det. Jag tror det. Herregud. Så det är så här, 13 våningar stort. Du vet, så här, allting, alltså runs through the organization. Så att de gör ju allting genom där. Och då sa jag det när jag kom, när jag landade i Vietnam, då, jag bara, det här har jag aldrig varit med om, det är ju helt annorlunda. Presskonferens och allt sånt här, alltså jag fattade ingenting. Det var ju som att ett helt nytt liv startade, kände jag, på något sätt. Ja, jag fattar det alltså, shit. Det låter, alltså, för den som ser, ja, har kollat på svensk basket, så låter det nästan overkligt liksom. Det är overkligt, för att jag kunde inte liksom... John Fitzgerald spelade i Asian Basketball League, som är ABL, som är den högsta ligan i där då, som kanske är som Champions League eller EuroLeague i Europa. Men han sa ju det, liksom, Stefan, du borde verkligen testa åka till Vietnam, för det skulle vara så sjukt häftigt ifall du spelade den ligan. Och då sa jag bara, ja, men jag är inte Saigon Heat. Han bara, jo, jag spelar mot Saigon Heat. Ja. Okej, okay, så han, det var han som spelade med dig i Malbas? Ja, och då spelade han i Singapore Slingers. Ja, ah, okej. Okay. Och det, alla de lagnamnen lät ju som så här latin för mig. Jag hade ingen aning om så här, jag visste ju bara om Zalgiris Kaunas och Virtus Bologna. Alltså jag hade ju, alltså mitt sikte var ju på helt andra sidan pölen, inte på den sidan pölen. Nej. Och då fick jag möjligheten att åka ner dit då, och min första kontrakt var ju så här, så mycket pengar som helst. Jag sa det, jag bara, va? Alltså jag minns att de var inte säkra på att de här pengarna var enough, typ. Oh. Och när jag fick det då, och då sa jag det här, då sa jag det till alla mina vänner, jag bara, jag sticker här, alltså jag springer dit, alltså jag blir betalt året om, bo i så här jätte, alltså det var ju helt, alltså lägenhetskomplex som är så här top notch, chaufför, alltså allting är ju så här på en helt annan nivå som jag aldrig varit med om tidigare. Mm. Så då, i det kontraktet då, så var det så här, ja, men du får det här och om du skulle behöva någonting mer så ordnar vi det, det är ingenting du behöver oroa dig för, att jag skulle bli franchise player då. Mm. Och det fattade ju inte jag. Jag hade kommit från lilla Malbas och så hade jag kommit från Stockholm och liksom Luleå, och då trodde jag liksom att där var liksom hur basketen var. Mm. Men när jag kom hit då var det ju, alltså jag skulle aldrig kunna tänka mig, jag vet inte, alltså det var bara en helt annan nivå på organisation och allting. Så på så vis så var det ju riktigt häftigt. Mm, jag fattar. Men du, innan vi börjar prata om proffslivet i Vietnam, så tänkte jag fråga lite om ditt spel i landslaget. För du kom ju tidigt att representera det svenska landslaget, och redan 2007 så debuterade du med U15-landslaget. Ja. Och efter det så har du gjort massa landskamper med ungdomslandslagen och sådär. Mm. Minns du hur det kändes att dra på dig det blågula landslagslinnet för första gången? Det var ju det häftigaste. Alltså, jag kan inte... Ja, det var ju riktigt, riktigt häftigt. Det var Micke Herkel Cup. Och sen så blev jag uttagen till en 24-mannatrupp. Och då tänkte jag bara, nej, det finns inte en chans att en spinkig liten asiatisk liksom kille skulle liksom få representera Sverige. För det hade jag aldrig sett tidigare. Jag hade sett det tidigare. Och då blev jag liksom uttagen. David Lehmann och Olle Lundén tog ut mig då till U16-landslaget med, vad var det då? Marcus, nej, det var inte Marcus Eriksson. Det var ju jag, Jonathan Persson, Challe. Ja, det var ju riktigt goda grabbar. Och vi spelade EM. Efter det så fick jag spela ett ännu ett EM. Och så med U18-landslaget med Andreas Persson, Pierre Hampton, Carl... Engström. Engström, just det. Carl Engström. Alexander Lindqvist. Alltså det var ju så här... killar som fortfarande spelar nu. Mm. Chris Serapovic. Mm. Oh, vad grym det är mästerskapet. Riktigt grym. Han och Andreas var riktigt grym. Och jag fick spela 15-20 minuter på match. Och jag fattade inte det själv. Att jag ändå kunde anses vara bland de som skulle hjälpa ett, liksom ett 91-92-landslag. Och liksom vinna.
Det fattar inte jag. Det fattar jag fortfarande. Ni vann ju hela... Alltså ni förlorade inte en match till mästerskapet. Nej. Och så slutade ni på första plats och sen tog ni er upp i A-divisionen. Mm. Ja, det är häftigt. Mm. Jag fattar inte det själv. Alltså, även nu när jag tittar tillbaka på bilderna. Så här, det är sånt som folk fortfarande snackar om här i Vietnam. Alltså när de presenterar mig. Mm. Att jag spelar det i svenska landslaget. Så här, alltså, det är fortfarande... Det håller jag fortfarande väldigt varmt om hjärtat, så att säga, att spela med svenska landslaget. Det var riktigt, riktigt häftigt. Att få komma hem till Ängelholm på det läget som man såg alla andra landslags, ungdomslandslag som Jonas Repko och, och Jeffrey Taylor och alla de här, alltså, som man såg upp till. Som jag fortfarande ser upp till. Alltså riktigt bra förebilder. Och få göra det också själv, det var någonting som var, jag fortfarande är riktigt stolt över. Ja, men sen året efter så blev ju du uttagen igen till U18-EM. Mm. Och då var ju Marcus Eriksson med och Tobias Borg och många av dem som var med i tidigare laget också. Ja, ja. Då mötte William McGarrity. Ja, just det. Ja. Mm. Men då mötte ni ganska många framtida NBA-spelare. Rudy Gobert och vad hette han? Jonas Valanciunas. Jonas Valanciunas. Och så mötte vi Enes Kanter i London. Och, ja, Daniel Saric. Just det, ja. Saric spelade vi också mot ju. Ja. Han var ju så duktig. Jävlar, det minns jag. Ja, just det, ja. Häftigt. Vad har du liksom för minnen av de här? Alltså då när ni möttes i mästerskapet? Jag minns ju att Rudy Gobert var ju någon som så här satt på bänken och när han hade armarna över, alltså knäna, då gick det ju, då kunde han röra liksom skorna. Alltså så lång var han. Så han spelade ju aldrig. Men när han, för han var, på den tiden så kunde han liksom inte spela. Men jag minns att på uppvärmningen så hörde man liksom så här lite då och då. Boom! Alltså riktigt, riktigt hårda dunkar. Mm. Han kunde inte dribbla. Men han tog kanske två, tre studs. Och sen så bara dunkade så hårt. Och jag bara, vem är den där killen? Hade ingen aning vem det var. Nej. Och sen så, ja. Så visade det sig att han skulle vara så här, defensive player of the year. Mm. Så här, 10 år senare. men du gjorde ju väldigt många landskamper. Både U16, U18 och U20. Finns det någon speciell match eller någon samling som sticker ut lite extra när du tänker tillbaks nu så här? Nu ska jag tänka, vilken var det? Men då måste det ändå varit antingen så måste det varit den finalen eller så var det när vi tog steget upp mot England. Den kändes så bra. Mm. Men nej, alltså alla matcher är så här, det är sån, det är landslag liksom. Mm. Jag vet inte, det är så att förklara. Det är sån stolthet varje gång man sätter på linnet. Och har efternamnet. Det var ju första gången jag någonsin hade efternamnet på ryggen. Det hade man ju inte på den tiden i ärlig basket. Nej. I Luleå, BG Luleå, i Norrtälje, Stockholm. Vi hade ju inte det. Nej. Så varje gång man spelade med landslaget, då hade man ju efternamnet på ryggen. Det var ju häftigt. Det är ju lite så idag med att det finns vissa lag som inte har namnet. Jag tycker det är så synd att det inte... Jag håller med. Har kommit in mer pengar, för det är verkligen någonting som höjer statusen. Jag håller med, verkligen. Jag håller med, absolut, 100%. Men du har ju dubbelt medborgarskap, och vilket gjorde att du kunde spela för Vietnam i vuxen ålder. Mm. Var det ett svårt val, eller kändes det självklart för dig att välja liksom att spela för dina föräldrars hemland? Nej, det var ju jättesjälvklart. Jag hade ju tur också då, för att Lena Wallin, Kansi Wallin, hon hjälpte mig jättemycket. För det hade ju varit omöjligt om inte det var för henne som hjälpte mig då. Liksom. För Vietnam är kanske, vad ska man säga, U-land i basket när det gäller så här landslagssammanhang och så. Så då hjälpte hon mig så att jag skulle kunna få göra den flytten. Och jag hade ju aldrig representerat Sverige i seniorsammanhang. Nej. Så det hjälpte ju också. Mm. Men ja, så... Det går ju tillbaka till de där dagarna jag satt på parabolkanalerna med pappa. Mm. Och det var ju självklart att jag skulle göra det liksom, efter 2-3 år i Vietnam. Jag tänkte att vi ska prata mer om dina landskamper med Vietnam sen. Men först tänkte jag fråga, hur var det att komma till Saigon? Eller Ho Chi Minh-staden, som själva staden egentligen heter? Om jag då tyckte att Stockholm var liksom stort och så här, svårt att hålla reda på vad som är var och så... Så kan jag säga att det här kanske var 10 gånger värre. Mopeder överallt och liksom så här jättestor stad. Alltså jag har liksom inte fortfarande varit i alla distrikt i Saigon. Mm. Det är så stort. Det är liksom, vad är det, officiellt 7-8 miljoner. Men det kanske är 14-15 här. Alltså det är helt otroligt stort. Men Saigon, så. Staden heter Ho Chi Minh och Saigon är liksom en del av Ho Chi Minh. Nej. Aha. Utan innan kriget så hette... presidenten av Nord, Ho Chi Minh. Ah. Och när Nordvietnam vann över Sydvietnam, då bytte man namnet på Saigon till Ho Chi Minh City.
Ah, så, så Saigon heter inte längre, det heter Ho Chi Minh City nu. Precis, men alla säger ändå Saigon, för att det är liksom, alla är ju från syd här. Mm, jag fattar. Ingen säger liksom Ho Chi Minh City. Nej. Är det därifrån dina föräldrar kommer, från Saigon? Nej, de är från nord. Ja. Så jag pratar nordvietnamesiska i Sydvietnam. Så det är samma sak som att jag bodde i Luleå och pratar skånska. Helt motsatsen. Ja, ah, okej. men Saigon, eller Ho Chi Minh-staden, hur skulle du beskriva den för någon som aldrig har varit där? Alltså det är jättestort. Alltså väldigt, väldigt, vissa delar väldigt modernt. Supermodernt. Som New York. Mm. Vissa delar som jätteoutvecklat. Som inte ens har en så här asfaltväg. Så det beror helt på. Men charmen i landet, alltså det är så här, en av världens mest, vad ska jag säga, turistvälkomnande länder. Mm. Och liksom Vietnam är så underbart. Och jag var ju så rädd när jag kom hit. Jag vågar ju liksom inte röra mig runt. Jag vågar liksom inte äta lokal mat. Jag vågar liksom inte, vad ska man säga, gå över gatan. Alltså det var ju så annorlunda från vad jag någonsin varit med om. Men ja, jag tror vad Luleå har hjälpt mig med, vad Stockholm har hjälpt mig med och så. Det har hjälpt mig att adapta till själva omgivningen jag är i. Så att, att komma från Skåne till Luleå var en jättestor omställning. Mm. Och att komma från Luleå till Stockholm var en jättestor omställning. Ja. Så jag var ändå van, eller van kan man inte kan säga, men jag visste hur jag skulle göra den omställningen för att ändå trivas. Så jag liksom sakta men säkert testade mig framåt. Jag vågade inte prata vietnamesiska när jag kom hit. Så alla trodde bara att jag kunde prata svenska. Ja. Men hemma pratade jag alltid vietnamesiska. Så fort det var så här första intervjun jag hade. Mm. Då var det kanske så här 2-3 veckor in. Och då sa de, kan du prata någon vietnamesiska? Då sa jag, ja men jag tror jag kan det. Då körde vi hela intervjun på vietnamesiska. Och den blev så här viral. Alltså alla bara snackade om det. Bara shit, han har kommit hit i 2 veckor. Pratat engelska helt plötsligt. Och man drar han på med bästa vietnamesiska. Ja, okej. Så på så vis så, det var då det började med att liksom jag började med adapta mig mer till, till omgivningen som jag hade lärt mig sedan tidigare. Så det hjälpte mig jättemycket. Mm. Mm. När du väl var på plats och skulle börja träna med laget, hur var det att träffa dem för första gången? Det var ju samma där. Då var det ju någon, det var en kille som hette, vad hette han? Han hette David Arnold. Och jag kollade ju så här på highlights. Så han var ju, han spelade ju på Colorado College och liksom Division 1 i USA och liksom hade gjort ett jättestort namn här i Vietnam. Så när jag kom då var det så här, då var han, kände han också kanske att jag var lite hot. Och då kände jag också att han var, det samma grej där med Niklas Elin då, att jag ville liksom ta hans plats så att säga. Ja. Men sakta men sakta så blev vi jättebra vänner. Och då hade vi liksom bara varandra. Ja. Så han tog ju med mig så här, på allting och hjälpte mig liksom så här, ja, den omställningen. Mm. Så vi, allting gjorde vi tillsammans, käkade tillsammans och allting. Och sen så kom ju amerikanerna då. Och då kunde man prata engelska mer. Det kände jag mig mer trygg med då än vad jag gjorde i vietnamesiska på den tiden. Mm. Så de första åren så var det mycket så att hänga med dem. Och vi bodde tillsammans. Så här, vi bodde i så här lägenhetskomplex. Men alla hade sin egen lägenhet. Så behövde man typ säga ketchup eller någonting. Så kunde man liksom bara åka upp en våning och bara, har du någon ketchup? Typ. Mm. Så på så vis så var det, ju, så var det jättebra på så vis. Hur kände du att du blev bemött då? Såg de dig som svensk eller som vietnames? Det var det som var det sjuka. De såg mig ju som svensk. I Sverige så sågs jag ju som, alltså nu ska jag inte säga alltid, men någon gång så sågs jag ju som att jag inte var 100% svensk. Mm. Och sen så nu när jag kom till Vietnam så var jag inte 100% vietnames heller. Nej. Så jag har alltid varit så här mitt emellan. Så det, från början tyckte jag att det var jättejobbigt. Men sen så har jag ändå anammat det och så liksom, ja men det är väl det jag är nu så. Ah. Ja. Det är väl någonting man tänker på ifall man snackar om det, men annars är det inte någonting man tänker på. Nej. Och själva laget då, Saigon Heat, så vitt jag förstår så är det topplag i Vietnam. Ja, alltså när jag kom till Saigon Heat då var det ju bara Saigon Heat, då var det ju inte VBA, alltså Vietnam Basketball Association. Nej. Då åkte vi till Malaysia, Hongkong, Bangkok, Manila, Kuala Lumpur, Taiwan. Alltså vi åkte överallt varje helg. Ja. Så man spelade hemma på fredag, så kunde man spela söndag i Bangkok. Och sen på tisdag kunde man åka och spela i Hongkong. Mm. Så det var mycket så här flyga överallt hela tiden. Mm. Det var inte heller van vid, för i Sverige så åkte vi buss eller så åkte vi tåg. Ja. Flög man till Luleå kanske. Ja. Det var väl det. Men då flög vi överallt och det kändes ju bara så, jag vet inte, det var ju häftigt. En väldigt stor omställning även på basketen där, för att vi mötte ju helt
alltså om det var en amerikan i Sverige så kanske det var någon som kanske hade spelat bra på college-nivå, men nu mötte vi liksom så här Ronaldo Balkman, Bobby Parks Jr. Alltså vi mötte ju grabbar som hade liksom spelat i NBA och liksom ja, så på så vis så var det ju bättre nivå på importer. Men på den tiden så var det ju bara Saigon Heat i Vietnam. Ja, just det. Så då åkte vi överallt. Och det var inte förrän det andra året då man öppnade upp VBA. Och då blev ju Saigon Heat per automatik det starkaste laget i VBA, så att säga. Ja, men precis. Kan du berätta lite om hur det funkade praktiskt när du hade anlänt till Saigon? Vi är ju heritage players. Alltså vi som har föräldrar från Vietnam då. Ja. Som åker tillbaka till Vietnam för att spela. Då blir vi heritage players. Så då hamnar vi i en annan kategori. Så finns det imports, heritage players och sen så finns det locals. Medan i Sverige kanske det bara är inhemska spelare och utländska spelare. Mm. Så hamnar vi i en så här mellankategori. Okay. Och det är, man slåss ju om de här mellankategorispelarna. För det kan vara allt mellan alltså, guld och komma sist typ. Hur många heritage player kan man ha? Man kan ha 2 per lag, men i år så ändrade de till 1 per lag. Och sen så, då när jag var, så var det 2 per lag. Ah. Men då var det mig och David Arnold då som var de hetaste spelarna på den tiden. Då. Mm. Eller, för den tiden, det var ju 5 år sedan, 6 år sedan. Ah. Ja, då kom vi då var vi heritage player. Så det var en helt sjuk grej för att vi var utländska, men pratade engelska och hade en helt annan så här, sätt att vara och sätta sig ut. Och lite så här halvt. Och det tyckte de var jättehäftigt. Mm. Det kanske de fortfarande tycker. Kanske. Ja. Så vi var annorlunda. Och nej, det var riktigt häftigt. Ja. Så landade där. Massa fans på flygplatsen. Mm. Och jag fattade ingenting. Och de stod och hejade på dig när du kom. Fast de inte hade sett dig spela knappt, eller? Ja, precis. De hade ju sett mina highlights. För, så här Facebook. Eller så här social media på den tiden här. Eller fortfarande. De har ju typ så här 1 miljon följare så här på Facebook. Ja. På så vis. Så att alla, alltså allting de postar om vet ju hela, jag ska inte säga hela Vietnam, men alla som följer basket. Ja, okej. Okay. Så basket är kanske den tredje mest populära sporten i Vietnam. Så på så vis så är det ju ändå, om man ska jämföra med Sverige så är det ju 90, nästan 100 miljoner människor i Vietnam. Mm. Medan i Sverige kanske det är 10 miljoner. Så att om då 10% av den befolkningen vet vad Saigon Heat är, då har man ju ändå, vad ska man säga, då har de ändå någorlunda koll på liksom, vilka som kommer tillbaka till, ja, på basketspelarna så att säga. Mm. Så kom jag hem då och då var det ju så här, hämta på flygplatsen och allting var redan ordnat. Så att det var ingenting att liksom, tänka på med leta lägenhet eller någonting, utan de körde en direkt till lägenheten och sen så packade upp väskan och sen så var det precis, ja men här har du gymkortet, här har du numret till chauffören, här har du numret till det och det och allting var bara ett knapptryck ifrån och, mm. Och ja. Så på så vis så var det helt annorlunda än vad jag varit med om tidigare. Mm. Mm. Du hade ju som sagt skrivit på för Saigon och spelade i Asian Basketball League första säsongen. Mm. Hur skulle du beskriva den ligan för en oinvigde liksom? Den ligan är ju, vad ska man säga, den är väldigt, väldigt hög nivå på importer. Men inte så hög nivå på lokala spelare så att säga. Mm. Så det är svårt, alltså det är väldigt rolig liga. Det är väldigt mycket på läktarna och så här, kanske något outbildad. På, så här, på fansen. För att de hejar ju båda hållen. Ser de en dunk åt detta hållet så hejar de. Ser de en dunk åt andra hållet så hejar de så, okay. Och stegfäll fattar de inte heller. Så på så vis så lär de ju sig också på samma sätt. Ja. Så det är en växande sport här i Vietnam. Mm. Verkligen. Alltså jättemycket folk. Det är svårt att förklara. Ja. Hur mycket folk snackar vi liksom på match? Nej, innan corona? Kanske 5 000 per match. Ja. Så det är inte så mycket i själva hallen, men alltså själva mediebevakningen och allting är ju jättepåtaglig och jättemycket människor som så här följer. Mm. Alltså det är ju flera miljoner tittare, vad jag förstår, yeah. Också yeah. På tv liksom. Om basketligan går på SVT så går ju matcherna här på samma sätt här i Vietnam. Mm. Hur gick det för er första året som du var med då? Och vad hade ni för spelare i ert lag? Vi hade, på den tiden hade vi Lenny Daniel, David Arnold då. Moses Morgan och Will Creekmore, alla division 1-spelare från, alltså vi hade ju inte de här NBA-meriterande förrän nu på senare år, så vi hade ju liksom killar som precis kom ut ur Euroleague eller såhär division 1 college så att säga, som gjorde bra ifrån sig, så jag tror ändå det är svårt att locka alltså unga, alltså NBA-meriterade spelare, men så här, gamla NBA-meriterade spelare har ju spelat här.
Så då hade vi det laget och då gick vi till semifinal första året. Ja. Och förlorade mot Malaysia, Kuala Lumpur. Ja, just det. I två raka matcher. Ja. Westport Malaysia Dragons. Precis. Men första matchen där, då var ju Moses Morgan skadad. Ja. Och hur mycket påverkade det er, tror du? Att... Jättemycket. Och ni hade bara 10 spelare. Alltså, Moses är ju, vet du det, alltså, han var ju rankad high school-spelare i USA, alltså, när han kom upp. Mm. Och när han kom över hit, då var han ju 4 år starter på Cal State Fullerton och på DePaul, alltså så här stora universitet. Så han var ju vår skytt. Och det enda jag skulle göra då, det var så här, fördela, jag spelade 35-38 minuter och jag skulle bara fördela de här amerikanerna och bara make sure att, du vet, så här, spela bara försvar och bara fördela och så hittar jag något läge så kör jag själv liksom. Så på den tiden så var det ju jobbet ganska lätt för mig. Mm. Men jag spelade också mot riktigt bra andra spelare. Jason Brickman som är all time division 1 leader i assist. Ja, jag tror att han är 4 nu. Ja, nu är han 4, va? Han kanske var 1 då. Han var 1 på den tiden. Så han var en jättestor grej. Jason Brickman, Matthew Wright som gick. Och Matthew Wright, liksom, han var ju grym. Ja, så Matthew Wright. Och sen så var det ju som spelade i Barnes, St. Bonaventure, tror jag de heter. Och sen så var det ju Reggie Jackson som spelade, Reggie Johnson. Han spelade ju i Miami U. Och sen så var det Cal. Han spelade också någonstans där. Alltså, det var alla var så här jättehög nivå. Mm. Så det var ju 4-5 amerikaner per lag. Och vi hade ju 4 amerikaner, 3 amerikaner och 2 heritage-spelare. Så på så vis så var det ju jättehög nivå när vi var inne. Men så fort en lokal spelare kom in, då var det bara så här, samma grej som när jag var i basketligan. Att man bara gick på den lokala spelaren direkt. Liksom. Det var som så här, som en high C blue typ. Det var på samma sätt. Man bara körde direkt på det. Mm. Och då var det ju laget med bäst lokala spelare som vann. Ja. Men Jason Brickman och Matthew Wright, de kallades för typ ABL's Splash Brothers här för mig. Och, alltså när man tittar på dem, alltså vilket sjukt bra spel de hade tillsammans. Alltså. Alltså Matthew Wright, alltså vi är jättebra vänner. Han är ju en av de här, alltså, jag ska säga, bästa skyttarna jag har sett. Efter Marcus Eriksson måste jag säga. Men nej, ja, verkligen, han är verkligen riktigt, riktigt skarp skytt. Och Jason Brickman vet ju hur man hittar honom. Så det var mycket så här rivalitet mellan oss. För vi slutade ju 3 i tabellen. De gick ju vidare. Sen så spelade vi semifinal. Och vi hade ju vunnit några matcher mot dem. Då hade vunnit några mot oss. Och då vann de i 2 raka. Det sved ju riktigt mycket. För vi trodde ju verkligen att vi kunde vinna det året. De vann ju det året. Men alltså Reggie Johnson typ. Han var ju så här. Kolla upp hur lång han var. Han var 2,08 och vägde typ 137 kilo. Ja, han sköt 3. Han var sån skön kille. Alltså. Riktigt skön kille. Alltså, spelade jätteavslappnat. Han var ju så här på gränsen till NBA. Och så här. Då kom han tillbaka och så... Ja, det var ju svårt att stoppa honom. Ja, nästan som en Shaquille O'Neal. Mm. Men han kunde ju sätta straffkast också. Ja, till skillnad från alltså, Shaq. Precis. Det var ju riktigt bra, alltså, så här spelare som han spelade mot då, så, Christian Charles som gick på Villanova, liksom, alltså jättemånga bra spelare. Så på så vis så var det ju, istället för då i Sverige spela mot, nu ska jag inte säga att svenska basketligan eller svenska division 1 är steget ner eller så, utan jag tycker ändå svenska lag är bättre, alltså från 1 till 12, men från 1 till 5 så måste jag nog säga att, alltså startspelarna då, så måste jag nog ändå säga att ABL är bättre. Så vis. Så det är svårt att säga vad som är bättre. Hade man kanske spelat en match, en series av 7, så kanske ett svenskt lag hade vunnit faktiskt. Men alltså, om man då tar bort, alltså att spelare kan bli trötta och bara spela startfemman, då är det utan tvekan att det är bättre här. Ja. Efter semifinalen i ABL så startar ju även en annan proffsliga. Och denna gång är det bara vietnamesiska lag som får vara med. Mm. Och det är ju såklart... VBA som jag pratade om. VBA, ja. Visste du att den ligan var på gång när du liksom flyttade till Vietnam? Eller var det bara så här, oh, nej, vi slänger upp det här? Jag tror att den startade för att jag och David blev så uppmärksammade. Det var väl det mest det de sa också. Att liksom att nu vill vi pusha basketen mer, för att
när vi kom tillbaka då var det jättehäftigt att vi var så här halvvietnameser och så här, fick jättemycket medieuppmärksamhet och allting. Och då tänkte jag bara, men vi pushar det här nu då. Det skulle inte komma förrän några år efter. Ja, alltså, då blev det ju liksom BBA. Vad sjukt egentligen. Ja. Och bara så här, vi startar ligan för att ni två var så grymma liksom. Ja, men ja, alltså det var så här mycket uppmärksamhet. Så att de ville väl liksom fortsätta pusha basketen. Det följde väl naturligt att man ska vänta 5-6 månader på nästa ABL. Då får man köra VBA emellan. Så det var väl det som var grejen. Okej, ja, men det är ju cool grej. Alltså... Ja, verkligen. Verkligen. Det måste jag säga. Så då visste du inget om det här innan du flyttade då? De hade snackat lite om det. Liksom så här att, ja, vi vill göra det, men skulle du kunna tänka dig att stanna i året om? Ja. Och då sa jag det. Ja, men absolut. De hade tagit hand om mig så bra. Ja. Och det var det som var grejen också. De hade tagit hand om mig så bra. Så att jag hade ju inte kunnat... Alltså jag ville ju stanna i Sverige. Eller jag ville ju stanna i Vietnam. Tanken var att jag bara skulle vara i ett år. Alltså en ABL-säsong och sen åka tillbaka. Ja, just det. Men det var ju så... Alltså jag har aldrig varit med om något så här professionellt och liksom... Ja. Hur kommer det sig att du liksom... Alltså du spelade ju med Saigon. Ja. Hur kommer det sig att du hamnade i Da Nang då? Alltså... Då skulle det vara orättvist ifall jag skulle stanna med Saigon Heat med David då. För att vi var ju starkaste laget och alla import och allting. Och då fick vi välja... Då var det antingen om jag ville stanna i Saigon eller åka till Da Nang. Och det första jag gjorde då, det var att jag googlade alla städer som skulle ha VB-lag. Och Da Nang var den första så här meningen. Vietnams Miami Beach. Så jag bara, för Saigon har ju ingen, alltså det är ingen alltså så här beachstad. Och jag tänkte bara, nej, det hade ändå varit skönt. För att i Ängelholm så kan jag cykla till stranden på sommarna. Alltså det, jag älskar så här vad vi har, vet du, och bara hänga och liksom, ja men alltså det var mycket så här, det var häftigt att spela i en stad där jag skulle kunna få mina vänner från Sverige, min familj, och komma som en semester. Istället bara för att komma på basket så kunde de komma som en semester. Ja. Sol och bad och allting. Så jag tänkte väldigt mycket så här för dem också. Ja, jag fattar. Så jag sa det bara, jag tar gärna Da Nang först av alla, om det är okej. Okay. För att det var så här, Hanoi, Can Tho som är så här Mekongdelta. Hanoi som är ännu mer så här stad och ingen strand alls. Och sen så var det två lag i Hanoi, två lag i Saigon. Och jag bara, nej, jag måste ha Da Nang. Och då bråkade vi om, eller bråkade. Då fick vi liksom så här verkligen... jag, David och alla andra då ville alla till Da Nang för på grund av det. Ägaren där var jätte så här, ville jättegärna att det så här, basket skulle växa och hade jättemycket investerat i laget och allting. Så på så vis så ville jag ändå testa och så här, sticka till Da Nang och bo i en så här, beachstad och så det blev Da Nang på grund av, tack vare den här Google-sökningen. Hur går det till liksom när man blir draftad till VBA? Första året så blev jag ju inte draftad. Då valde de bara mig. Eller så fort de fick höra att jag ville till Da Nang, då bara, ja men vi vill ha Stefan. Alltså absolut. Mm. Och då hade de en tryout i LA, en i Houston och en i Boston. Och då fick ju alla lagens ägare och lagens coacher se på video på alla heritage players i USA. Mm. Och ville man då ha någon så tog man på den det första året. Och då var det ju jag och en kille som heter Horace Nguyen som är en väldigt, väldigt nära vän till mig nu. Då blev vi uttagna till det laget i Da Nang. Eller jag var ju redan där då och så kom han då som skytt för att jag skulle spela ett och han skulle spela två. Och sen skulle vi ha en stor amerikan. Och säsongen gick ju riktigt dåligt. Alltså riktigt dåligt. Vi förlorade 10 matcher och vann kanske 4. Men det var ju bara 6 lag så då hade de en wildcard game. Så vi hade så här 8 raka förluster. Ja. Det var så frustrerat. Och vi hade en tränare som heter Dante Hill. Och alltså riktigt, riktigt spelarcoach. Jag lärt mig mycket av honom. Då var det dagen innan wildcard game. Och då sa han så här. Satt vi i stranden. Och då sa han så här. Vill ni åka hem nästa vecka? Eller vill ni åka hem om 6 veckor? Och vi bara, då? Vi hade beställt öl. Vi hade beställt han gjorde oss så här lite salongsberusade. Och det var liksom hans grej liksom att liksom så här, få oss att känna, alltså våra, alltså verkligen känna och slappna av och inte tänka på de 8 förlusterna vi hade i rad. Så vi var ju verkligen uträknade. Vi skulle inte haft en chans att vinna det där egentligen. Men då satt vi där, han sa allt som krävs är att alla släpper sina egon här. 9-4. Då var det jag, en lokalspelare, Horace då och Rudy som Rudy Jolly. Och då sa han det, 6 veckor eller 1 vecka upp till er.
Och så satt vi och kollade över stranden så här, jättehärligt. Och vi bara, ah, men nu har vi varit här i 4 år. Nu är man här någon månad till, för annars vet man inte vad man ska göra. Och då vann vi alla matcher, alltså i sträck. Sju matcher. Efter att förlorat 8 matcher i sträck, då vann vi bara 7 matcher. Isak sweepade hela playoffs och vann allting. Och jag vill tro att det var bara på grund av att vi var på stranden där och vi inte ville åka hem på en gång. Ja. Så det var väl med det att man inte ville lämna den situationen man var i, för att det var så bra. Och då sa vi det, men nej, men nu kör vi. Och så vann vi bara allting. Alltså det var helt sjukt när jag tänker efter. Ja, det är galet liksom när, alltså typ att få den där wildcard-platsen och sen bara köra på. Ja, verkligen. Då vann vi mot liksom fjärde sidan först, sen vann vi mot första sidan och sen så vann vi finalen. Och så var vad hände liksom? Och alla snackade liksom. Jag såg en intervju med Tam Din som spelade för Cantu Catfish. Han var lite snopen där. Ja, de fattade ju ingenting. Alltså, de bara, alltså vad Danang spör liksom med 40 i regular season. Alltså, vi hade så stora egon. Jag hade ju också stort ego på den tiden och det var på den tiden där alla ville liksom bevisa sig. Men jag tänker typ Rudolf Jolly var ju liksom, han var ju grym i det här slutspelet liksom, och det var ju massivt. Vad hände de här första matcherna? Var han liksom, han fick inte till spelet alls eller? Nej, men vi ville ju också vårt eget, jag ville ju ha mina poäng och så Horace ville ha sina skott och sen så ville ju Jimmy ha sina skott. Och sen och sa jag liksom, då sa ju coach det var, om vi bara spelar tillsammans och sen så genom Rudy, då kör vi liksom. Och då vann vi, då vann vi 7 matcher. Det var inte svårt så. Så det var liksom, laget kom efter den där strandgrejen och sen... Ja, det vet ju ingen om. Alltså det vet ju ingen i Vietnam heller. Så att jag körde på en svensk podcast, det hoppas jag inte någon Vietnam hör att han gjorde. Men hur var det att komma till en ny klubb och så här bevisa det igen, liksom i en ny klubb? Det var lite mindre klubb då från Saigon Heat, så The Nine Dragons var ju nystartat, så det var ju kul i sig. Men jag såg, alltså jag tror hela vägen in, alltså fortfarande nu, så ser jag allt det här som en så här en lång resa. Jag ser liksom inte det som en så här, vad ska man säga, jag menar alltså death or alive, du vet. Så, alltså, det är mer bara så att försöka leva i nuet. Så jag försöker ändå liksom så här, vad ska man säga, alltså känna att jag är här och liksom att jag är i Vietnam och jag gör det här. Alltså, det är mycket så här att dagarna bara går och man tänker på det, men det är mycket jag har upplevt här nu som jag bara tittar tillbaka till, och nu när jag snackar med dig om det, det är så här, alltså jag fattar inte det själv, alltså att det har hänt liksom. Så att det är mycket sånt på vägen som jag ändå försöker så här, känna att jag liksom gör. Så det är ganska sjukt på så vis. Ja. Alltså det måste vara lite konstigt, typ så här, ena stunden spelar du för Saigon Heat och sen spelar du för Da Nang. Hur var det liksom med liksom publiken? När du kom till Saigon och spelade för Da Nang, vad sa publiken då? Var du liksom utbuad eller? Ja, alltså då spelade jag ju ABL först med Saigon Heat. Då älskade de mig. Och sen så när jag spelade med Da Nang, då var det så här, buade dem. Och sen så skulle jag ändå efter den Da Nang-säsongen så skulle jag ändå tillbaka till ABL igen. Och då hejade de på mig igen. Så det var så här, jaha, okej. Okay. Men det har ju mycket att göra med att de inte heller, så här, som jag sa, de applåderade åt båda hållen. Så att, dunkar de här, dunkar det där. Så det var så här, det var bara emotionellt. Men de, alltså det var inte så här, jag vet inte. Jag fattar inte det själv heller. Så på så vis var det ju, ja. Men efter den där Nang-säsongen då öppnade liksom allting upp för mig. Liksom så här, med så här, alltså jobb utanför basketen också. Med massa sådana saker. Så det öppnade ju väldigt mycket möjligheter med alltså att man blir mer igenkänd och så. Du byter klubb efter säsongen med Da Nang Dragons och hamnar då i Hanoi Buffaloes. Hur kommer det sig att... Nej, jag åker tillbaka till Saigon först och så spelade jag min andra säsong i Saigon Heat. Just det. Och sen så blev jag draftad till Hanoi, för då ville de inte köra att man skulle välja längre. Och då tyckte de att Da Nang redan var för starka med mig och Rudolf Jolly och så. Och då sa de... Då spelade jag mitt första SEA Games 2017. Och då sa de det liksom att nej, men nu vill vi ha Stefan i Hanoi, för att Hanoi var inte så starka. Så då fick jag åka till Hanoi och ja, då blev det Hanoi. Så då bodde jag Saigon, Da Nang, Da Nang, Saigon, Saigon, Hanoi. Men ja. Man draftas alltså varje år till ett nytt lag, eller? Det beror på ifall laget eller om ligan vet, och alltså om laget är för starkt, eller om laget inte protectar dig varje år, då hamnar du i en draft. Och då kan vilket lag. Så man har en man kan typ protecta varje år, eller? Ja,
Ja. Men du sa att det precis. Var bara en inheritage player, då är det liksom den och importen som man har en overlap? Nej, det var fortfarande två. Det var mest det här senaste året nu som det var en. Jag förstår. Men ni kom ju till semifinal andra året också, va, i ABL? Ja, då gick vi till semifinal också. Nu minns inte jag. Nu spelade vi mot Filippinerna, just det. Nu spelade vi mot Filippinerna. Och då fick jag en helt annan roll. Och så då spelade jag mot Filippinerna, Manila. Och då träffade jag, just det här är ganska häftigt faktiskt, för då träffade jag Andreas Kahilig i Stockholm något år tidigare. Och då sa han det, shit vad häftigt att du spelar i Saigon och i Vietnam, hur är det liksom? Ja, jag bara, ja, det är riktigt häftigt, du måste liksom, är inte du så här Filippin? Han bara, jo. Jag bara, du måste åka tillbaka och testa. Alltså Filippinerna är ännu större än Vietnam. Och då åkte han tillbaka, körde så här några amatörligor och nu är ni liksom i PBA. Så det är riktigt häftigt. Har ni någon kontakt så här nu idag liksom? Jo, alltså om jag åker till Filippinerna på någon så här match eller turnering eller så, då träffas vi ju och käkar. Eller käkar har vi inte gjort, men träffas i alla fall. Han kommer till matcherna så. Ja, kul. Men han åker inte till Vietnam på så vis. Så. Nej, för han är inte något lag som spelar i ABL. Precis. Ja. Men du, ditt första C-game, hur var det? Riktigt häftigt. För då blev jag precis godkänd av Sverige och så för alla transcripts och allting. Och då fick jag liksom, då var jag som första heritage player tillsammans med Tham Dinh få representera Vietnam. Och det var ju helt sjukt. Så då åkte vi till Kuala Lumpur och spelade i 2 veckor och kom femma, vill jag minnas. Så det var den största liksom, så här, av 10 lag. Så det var det första liksom, största som hade hänt Vietnam då. Att komma femma i SEA Games. Så alltså, det hände liksom inte. Hur skulle du beskriva liksom, den här turneringen då för någon som inte har varit där? Det är väl som OS. Mm. Alla grenar och Team Vietnam då, basket, fotboll, volleyboll, alltså alla grenar bor tillsammans i ett hotell. Och sen så Team Malaysia bor i ett hotell och så möts man. Alltså det är exakt som i OS. Jag ska inte säga att det är någonting annorlunda, men bara en mindre skala av länder. Hur mycket folk var det där liksom? Åh gud, alltså det var ju så sjukt mycket folk. På våra matcher när vi kanske spelade mot Laos eller så då var det inte så många, men alltså de andra matcherna så var det riktigt många. Sen så åkte man och kollade på fotboll och sen så gick man på invigning och allt så här. Alltså det var riktigt häftigt. Du var aldrig och spelade universiaden för Sverige? Nej, det var jag inte. Men det är ju typ liknande som det kanske då? Ja, det kan man säga. För det var ju liksom när du satt hemma och drömde liksom i Ängelholm att shit. Precis. Det där, hur var den liksom känslan liksom när du stod där? Alltså när jag höll då för bröstet och så här sjöng nationalsången, då tänkte jag på de där minnena när jag satt i, jag menar, alltså när jag låg i soffan och såg fotbollsanslaget i Vietnam så här. Och min pappa sjöng ju alltid så här nationalsången med högsta liksom så här, högsta bröst och liksom så här, verkligen sjöng ut nationalsången, för han är ju jätte så här, han var ju militär och allt så här. Så det var en jättestor grej för honom så här, och då för honom, då tänkte jag på det, jag hoppas han ser det nu på TV att jag spelar alltså i Sverige då. Och det gjorde han ju, så han var ju riktigt stolt. Han tänkte, alltså nu ska jag inte säga att han inte brydde sig om när jag spelade i Sverige, men Vietnam, det träffar honom riktigt i hjärtat. Ja, jag fattar. Han måste vara otroligt stolt. Ja. Minns du din pappas reaktion när du berättade att du hade blivit klar för det vietnamesiska landslaget? Jag tror faktiskt aldrig jag berättade för honom, utan jag var så mycket inne i, det var en tuff period då för min familj. Min syster var hela den sommaren, hade hjärtoperation och det var lite jobbigt då. Och då allt det där pappersarbetet som gjordes då från det svenska basketbollförbundet och det svenska basketbollförbundet, det hände liksom medans jag höll på med det här i Sverige och tar hand om min syster. Så när jag fick reda på att det var okej då, det var först jag kom tillbaka till Vietnam precis innan SEA Games då, och då var det allting att lära känna alla lagkamrater och lära alla spel på en gång. Så då tänkte jag aldrig på att jag skulle spela i landslaget, utan det blev bara en grej när jag väl var där och tränade och körde. Och sen så fick jag pappa reda på det efter första matchen. Det var någon sån träningsmatch på matchen. Och så fick jag reda på det då sa han, vadå, var det jag såg nu? Och då, så var det väl mer en stor grej, större grej för honom än vad allt annat jag representerat tidigare var. Så för mig var det väl väldigt, väldigt stort. Men för honom var det nog större. På vilket sätt har ditt arv från Vietnam påverkat dig? Jag skulle nu säga att det hjälpt mig väldigt mycket och det
tänkte jag aldrig på när jag var yngre. Utan hemma så pratade man ju bara vietnamesiska. Och sen så fort man gick ut och skulle hänga med vännerna eller gå till skolan och så, då pratade man ju svenska. Och på den tiden var det inget konstigt, men jag förstod ju aldrig riktigt vad det skulle hjälpa mig med mer än att vara mina föräldrar. Och nu så har jag allt dem att tacka. Tack vare det. Så att allting från att fira asiatiskt nyår till ett två månader efter det svenska nyåret, eller ja, vad ska man säga, kristna nyåret, så firade vi nyår två gånger. Det förstod jag aldrig förrän jag kom hit och ärligt för dem. Här firar man ju inte på samma sätt som man gör hemma i Sverige med jul och nyår, utan det är bara det asiatiska nyåret som gäller. Så det är någonting som händer nu nästa vecka. Och alla här är jätteglada och, ska man säga, jobbar in i det sista nu innan de tar blir det två och en halv vecka, tre veckors ledighet. Ja. Ja. 2017 så hamnar ju du också på förpackningen till choklad- och mjölkstillverkaren Kaolin. Ja, Kaolin. Då slutade jag ju, då spelade vi i landslaget och då hade jag vunnit ett VBA och sen så hade jag gjort Saigon Heat 2 år. Så då kanske jag var alltså det mest välkända namnet i basket då i Vietnam. Och mjölk i Vietnam kanske inte är så populärt som det är i Sverige. Utan då ville de ha någon som var lång, som kunde representera märket och liksom hade någonting med basket att göra. Och då hörde de av sig till mig då med en stor summa. Stor summa pengar. Och jag fattade ingenting. Jag bara, vadå, ska jag vara på en mjölkförpackning? Och de bara, ja. Jag bara, vart då någonstans? De var på varje butik i hela Vietnam. Och jag bara, va? Men vänta. Nu måste jag bara tänka rätt. Ni vill att jag ska vara på en mjölkförpackning i, alltså i alla så här Statoil och så här Circle K och allting. Alltså allting. Jag fattade inte det själv. Och det var inte någonting som man vågade tänka på när jag kom till Vietnam. Så det var så här, allting var ju så sjukt redan med alltså bo nice och liksom chaufför och allting. Alltså det var redan så nice. Men sen så när de sa det då så jag bara, men va? Alltså på en mjölkförpackning. Ja, så då fick jag göra det i två månader och spela in massa så här TVCs, TV-commercials, massa presskonferenser, massa så här, bilder och allting. Och sen så fick jag låtsas dricka mjölk och alltid var jag än gick så var jag tvungen att så här, ha mjölk med mig. Alltså till matchen och allting, ha dem vid sidan om. Och allting var jätte så här, seriöst. Och det hade jag varit med om tidigare. Och det var ju den första gången jag så här, blev introducerad till showbusiness i Vietnam. Och efter det så bara exploderade. Alltså allting kom på en gång. Alltså Nike och allting. Så shit, det var ju det är, du är ganska, du gillar chokladmjölk ganska mycket också. Fan att jag läste. Ja, nej, det kanske jag var tvungen att säga då. Okej. Nej, det var, nu är jag ändå utanför kontraktet. Så det kanske inte smakade så gott som svensk mjölk. Som Skånemejerier. Det kan jag lugnt säga. Det var ju inte samma sak. Men nej, okej. Okay. Då var jag tvungen att gilla det. Okej. det måste vara en väldigt konstig feeling. Bara kliva in i en butik och så bara, off. Ja, alltså jag fattade inte det först. För att de sa det. Men nu är det i butik. Nu sprang jag iväg ut till butik varje dag och jag såg aldrig det. Så jag var okej. Okay. Men sen så har de en sån här jättestor. Det här kallas Lottemart. Det är typ som, vad ska man säga, det kanske är som Citygross då. Jag minns att jag stod, jag skulle inte köpa mjölk, jag skulle köpa så här ost. Och det är ju bland mejerier. Och då hade de en sån här människa som så här stod och så här med en Kaolin-hatt. Alltså Kaolin-hatt. Mm. Och så var det någon som hade mitt ansikte på sig. Och jag bara, va? Alltså jag fattade ingenting. Så jag bara, va? Så de bara, ja, det här är den nya mjölken. Alltså jag bara, vänta, det är ju jag. Alltså. Och hon bara, va? Så hon tog av sig den då. Hon bara, vänta. Så det var då jag fattade. Jag bara, va? Och då hade jag precis träffat butikerna. Och då var det så här att jag hade en kompis på besök här då. Och han bara, det här är ju helt sjukt. Han bara, har du levt så här hela tiden? Jag bara, nej. Alltså mjölken kom precis. Jag är lika chockad som du. Och han sa det. Jag bara, alltså, shit, det är så sjukt häftigt. Och det var då jag bara så här, okej, det här är ju som... Det är därför jag säger det. Jag försöker ändå uppleva det medan jag lever det, typ. Men det är så svårt att ta på vissa saker. För att vara på ett mjölkpaket hade liksom aldrig hänt mig i Sverige. Nej. Det är surrealistiskt. Alltså, jag kan inte ens, det går inte att sätta ord på
på hur det känns. Nej, jag fattar. Men hur ofta händer det att du kliver ut på gatan och så är det typ ingen som känner igen dig? Nej, det händer. Det händer absolut. Det är väl mer bara när det är basketsammanhang, så att säga. Mm. Alltså, det är ju jättemycket människor i Vietnam. Men alltså, går man kanske på motsvarande Drottninggatan i Vietnam, då kanske det är 10-tal som känner igen en. Men det är inte som att jag är Zlatan Ibrahimovic direkt. Det är väl mer att ja, alltså är det med basketmänniskor så känner de igen mig på så vis. Ja. Ja. 2018 sen så började du spela för Hanoi Buffaloes. Hur skulle du liksom, vad har du för minnen från den tiden? Första året gick ju jättebra. Vi tog oss till final. Mm. Det var ju mitt år efter mitt Danang Dragons år. Sen så pajade jag ju knät och ryggen året emellan. Jag satt ju utanför en säsong BBA. Så det året kom jag tillbaka. Jag var jättehungrig och ville verkligen så här bevisa mig. Jag hade vunnit tidigare så gick vi till final, men då förlorade vi ju 3 matcher där. Men det var ju jättehärligt, för Hanoi har ju bästa publiken i Vietnam. De är ju jätte, alltså communityn där är jättetajt. Och alla känner alla och alla är så här jätte hängivna fans. Det är aldrig tyst på läktaren och ja, så det var riktigt häftigt. Mm. Jag hade med mig Challe och Hookboy till Vietnam och då gjorde de ett reportage där. Det var riktigt kul. Så då kom de dit och hejde på, liksom då fick jag ändå visa lite hur jag levde här i Vietnam och det var riktigt kul faktiskt. Och det här var då när ni gick till final då? Ja, precis. Sen spelade du där en säsong till va? Ja, en halv säsong. Ja, en halv säsong, okej. Okay. En halv säsong. För då hade jag ju pajat ryggen. Ah. Kom tillbaka där och spelade där då. Och sen så, mitt i säsongen så sparkade de tränaren Todd Purves, som är en av mina närmsta tränare. Mm. Och ställde ett ultimatum på mig att antingen, för jag flög från Saigon till Hanoi, vilket är motsvar liksom från Ängelholm till Luleå. Ah. Så jobbar jag i min egen akademi som jag hade startat upp då i ett år. Just det. Mm. Då jobbade jag i Saigon, tränade ungarna, hade mina anställda tränungarna. Mm. Och sen när jag spelade match i Hanoi, då fick jag flyga upp till Hanoi fredag, spela lördag och så flyga hem söndag. Ah. Och göra samma sak nästa vecka. Och jag klarade inte av det. Alltså det var ju så svårt att få allt att funka för att det blev ju halvdant här i Saigon. Såklart. Det blev halvdant i Hanoi. Mm. Så då bestämde vi att då är det bättre att vi bara avbryter kontraktet och så att båda kan fokusera på sitt. Hade du någon liksom tanke med liksom att ja, men jag ska köra i Saigon istället då? I och med att, i och för sig, det finns ju ett till lag från Saigon. Ja, de ville ju det att jag skulle göra det. Men då tyckte de att det skulle bli orättvist. För att då var det där med veto. Att de kan veto en trade eller veto alltså att jag skulle komma dit. För att det skulle bli för starkt i Saigon. Eller det skulle bli för starkt i City Wings. Ja. Med mig i det då. Och då gjorde de en veto på det. Och då fick jag inte spela. Nej. Vilket var fint med mig. För att jag var ändå så fokuserad på det jag gör nu. Ja. Så att säga. Så det hjälpte ju mig väldigt mycket att bara liksom skifta den fokusen till vad som skulle hjälpa mig en längre period än bara några år till, så att säga. Mm. När du spelade för Hanoi Buffaloes så var du nominerad till Best Move of the Year. Ja, jag hade någon crossover så här, på Chris Durker som var en ny spelare. Ja, det var någon spin move också. Ja, just det. Hur gick det? Vann du den eller? Ja, den vann jag. Okej. Okay. Och sen så, ja, det var mycket så här individuella prestation och sånt. Det är mycket sånt här. Alltså MVP och individuella awards. De gör det riktigt bra på att göra det som NBA så att säga. Draft och liksom free agency och liksom media coverage på allting. Så att nu är man så van vid det. Om man ändå ska gå tillbaka till hur det var när jag spelade i Sverige så är det ju riktigt häftigt så att säga. Ni vann ju brons i Southeast Asian Games 2019. Mm. Hur skulle du beskriva din roll i landslaget där? Ja, det var ju lite tuffare det året. Jag hade ju startat min lilla akademi året innan. Ja. Och det var ju då för att jag hade fått mitt andra diskbock i ryggen. Mm. Då blev jag lite så här halvt förlamad i min vänster. Det är därför jag och Nathalie snackar, alltså har mycket gemensamt, för att vi snackar mycket om hennes diskbok och snackar vi om mitt diskbok. Ja.
det känns som att folk med diskbråk bara, alltså man kan bara snacka med folk med diskbråk för att förstå varandra, för att det är, alltså man vill verkligen, alltså det är det sista man vill ha. Och då fick jag ju mitt andra diskbråk under min tid då i Hanoi. Och jag var tvungen att lämna, och det var då jag startade upp Next Level Basketball då. Och då la jag all min fokus på det, kan inte spela och allting, men jag var ändå bra nog att ta av att bli uttagen till landslaget på det året. Och då hade jag kanske inte spelat på 4-5 månader, hoppade av det då och gjorde min training camp där då med laget och imponerade på tränaren och allting, och han bara, ja, men vi ska absolut, vi ska ha dig i SEA Games. Och då kom jag lite mer som en veteranroll så att säga, för jag kanske inte var lika explosiv som jag var tidigare, men kunde ändå spela och hade rutin, så då fick jag den lilla rollen att komma in som en sixth man. Och ja, det gick bra. Vi gick hela vägen till semifinal också, förlorade mot Thailand med 2 poäng, och sen så vann vi mot Indonesien med ganska många poäng. Så det blev vi första laget i Vietnams historia att vinna en medalj i SEA-sammanhang. Och det var ju riktigt. Ja. När du valde landslag sen, alltså då 2017, kände du någon press från Svenska Basketförbundet att du skulle välja Sverige istället? Nej, inte alls. För Olle Lundén som var min tränare då i mina ungdomslandslag och år, han jobbar ju på kansliet. Och han hand om de mesta frågorna. Sen så har, för det är Lena också, hon hjälpte mig jättemycket. Och jag fattar ju också att jag kanske inte har den nivån att spela i svenska landslaget på den tiden. Alltså det landslaget jag är i Sverige, de är Ludde och Tobias och alla de här spelarna som jag faktiskt spelat med. Jag känner att de är många nivåer över liksom, så att jag sa det, nej, jag måste liksom göra det här nu. Så jag följer ju svensk basket fortfarande jättemycket för att jag tycker det är så kul. Så på så vis var det ingen press alls, de hjälpte mig. Och det var så här, ja, fick ge dem en vietnamesisk landslagströja och liksom, nej, på så vis så, alltså, svensk basket har mycket att tacka för på så vis, så att alltid varit så hjälpsamma och supportat. Har du någonsin ångrat att du valde att spela för Vietnam? Nej, aldrig. Nej. Det har öppnat så många dörrar det har öppnat så många dörrar för mig, så på så vis, och sen så, det går mycket tillbaka till det med mig och pappa i vardagsrummet på tvn, men det ligger fortfarande kvar i mig att, liksom, att jag ville göra det mer än något annat. Så allt annat med svensk landslag och allting det här, det byggde ju bara upp till det beslutet att jag ville verkligen liksom spela för Vietnam. Vilka är dina starkaste minnen från landskamperna med Vietnam? Det måste nog vara första gången jag spelar. Då spelar vi i Ho Son Hung. Det är en väldigt stor arena här i Saigon. Och då var det första gången jag spelade då och fick sjunga nationalsången. Och nej, alltså jag glömmer inte det. Alltså det var riktigt, riktigt häftigt. Det hade en bra match, tror jag. Vi spelade mot Saigon Heat och som då förberedde sig för VBA, fast vi förberedde oss för SEA Games. Så det var liksom hela, istället för att ha Da Nang Dragons som en fanbase eller City Wings som en fanbase eller Hanoi Buffalo som en fanbase. Alla kom ju tillsammans för att stötta landslaget. Så det var ju mäktigt på så vis. Vilka tror du skulle vinna om Vietnam och Sverige möttes? Sverige, alla dagar i veckan. Tror jag. Jag är ganska säker på. Du jobbar ju idag som brand ambassador för Nike i Vietnam. Ja. Det låter som ett drömjobb. Ja, det är det faktiskt. Det är riktigt häftigt. Det trodde jag faktiskt inte att jag skulle ha kvar efter att jag slutade spela i VBA. Men nej, vi har en jättebra relation. Ja. Jag och Nike. Och nu så har vi gått mer, vi har jobbat tillsammans nu. Jag har varit brand ambassador för dem i, vad blir det nu, 2,5 år. Och det öppnar jättemånga dörrar det också. Men jag minns ju det när Faria Abdi fick hem såhär Nike från, såhär, beställde från Nike och fick det hem. Och liksom vissa av mina vänner som var Nike-ambassadörer fast i Sverige. Och sen bara, shit vad häftigt ifall jag också blev det. Så blev det i Vietnam och det är helt sjukt. Så ja, jag fick det då efter landslagsåren då. För att när man gör Saigon Heat eller VBA eller såhär VBA Champion, det är en grej. Men när man gör landslaget, alltså det är en sån helt annan nivå på hur man marknadsför. Så att på så vis så är det helt annorlunda. Så därför tror jag det var mycket tack vare en landslag också, så att det öppnade de dörrarna så att säga. Men vad jag har förstått nu så håller du på rehabtränar efter det här, de här diskbrocken då? Nej, inte så. Det är så svårt så att säga. För, alltså, vad ska man säga? Det är mycket så här att känna efter vad man kan göra och vad man inte kan göra. Och det är mycket jag inte kan göra. Alltså, till exempel när jag nu fick återfall av mitt diskbråck, då låg jag i sängliggandes i 6 veckor. Och det mesta jag kunde gå var liksom till toaletten. Liksom. Jag kunde liksom inte gå. Alltså,
det gjorde så ont liksom. Så på så vis har man ändå fått andra prioriteringar. Jag förstår. På grund av det. Och jag tror det också hjälpt mig att tänka vad som är viktigt för mig. Och liksom basket är jätteviktigt för mig. Liksom jag vill jättegärna spela. Och liksom det är inget annat jag vill mer än att spela basket hela dagarna. Men för mig att ha det stabilt och kunna se framåt 5-10 år, så måste jag liksom skifta min fokus till något mer hållbart. Ja, jag fattar. Än att hela tiden träna 3 gånger om dagen och verkligen utsätta min kropp för det. Så att det är liksom svårt att rehabträna för att komma tillbaka till att spela. Men att rehabträna för att komma tillbaka till ett normalt liv, bara det är liksom en challenge. Ja. Så det är på den nivån. Ja, jag så förstår. Ja. Så man kan säga typ att din karriär är över, om det nu inte sker ett mirakel kanske. Att, det kan man säga, det kan man lugnt säga. För att, men du tänker inte att du ska inte tillbaka, det är inte det som är målet nu? Är det, nej, precis. Målet nu är kanske inte, alltså jag säger det också till media nu, jag sa det också nu när vi hade en intervju senast, jag sa det, alltså jag vill ju spela och jag vill contribute till vietnamesisk basketball. Men om jag inte kan göra det genom att spela själv, så vill jag göra det genom att kanske lyfta andra spelare, unga spelare upp och göra dem till riktigt bra basketspelare då, som Vietnam kan ha nytta av. Och det är mitt mål då, och det får liksom en helt annan vad ska man säga, det ger mig en helt annan perspektiv på vad som är viktigt, så att säga. Så det hjälper mig också väldigt mycket, för att jag tror alla som lyssnar på det kan relatera till det. Alltså man vill ju alltid vara i hallen och skjuta och höra swish och ankle break någon och du vet, vinna över någon, och man har fortfarande det suget av att hela tiden, alltså compete och liksom verkligen bara spela hela tiden. Men ja, jag förstår nu när folk ligger av att det är svårt att hitta det adrenalinkicken i något annat. Men jag får mycket det av att coacha mina ungar eller mina spelare. Jag fattar. Men du är ibland hemma i Sverige och sådär och har besökt din moderklubb Ali Basket under Northwest Summer Campet på gånger. Ja. Hur känns det när du är tillbaka där allt startade? Liksom? Om man ska vara helt ärlig, så känns det som att allting förändrats jättemycket när jag kommer tillbaka. Ja. Nu så är det ju den annorlunda sen från när jag var där senast, och det är ju på ett bra sätt. Basket är också större och liksom välkomnande och allting. Och det är mycket det att jag gillar att hur basket är i Sverige, hur välkomnande det är, hur tillgängligt det är, och även fast man hör det överallt och så bara från min egen, jag kan inte säga det för alla, men för min egen erfarenhet med ärlig basket så är det så fint att det är så välkomnande. Och att jag då lyckas ta mig genom landslag och så här, jag kan ju bara tala för mig själv, så på så vis så har jag bara, det är liksom möjligheten att kunna göra allting som har lett mig till vad jag är idag. Hade liksom inte hänt ifall det inte var de, alltså de människorna, den omgivningen och de möjligheterna som jag fick då. Så på så vis så har jag bara det att tacka, och varje gång jag kommer tillbaka till Ängelholm så känner jag bara tacksamhet att jag lyckades ta mig från Ängelholm, från Papegojan, från Ali Basket, och upplevt så mycket, träffat så många härliga människor och träffat så mycket bra coacher, spelare, inspiration och liksom motivation till att, alltså allt det där som känns det som att det är så här, att det är värt det. Alla de timmarna i hallen och allting. Alltså det är bara tacksamhet jag känner varje gång jag kommer hem till Ängelholm, för att det hade liksom aldrig hänt om det inte började där. Nej. Det är så jag känner. Men som sagt, den här akademin som du har startat som heter Next Level Basketball. Kan du berätta lite mer om den? Den startades då i 2018 när jag skadade ryggen. Och jag hade då en spelare och han hette Tony Huang. Han är idag en ungdomslandslagsspelare och en startande spelare för Saigon Heat. Och han då var bara en high school-spelare som inte hade liksom ett fast eller organiserat spel. Så att vi började med honom och träningen med honom var liksom träningen jag haft med Jörgen Selin, med Micke Johansson uppe i Luleå, på skillsträningarna som jag haft med David Lehmann, liksom allt det där jag lärt mig genom åren i Sverige och i Vietnam med Henke Svensson, med Tommy Hansson, med alla tränarna som jag lärt mig från, har liksom blivit den jag är, och med alla spelare jag spelat med, Memba och Olli och Jonte och Nathan och liksom alla de här spelarna, Marcus Eriksson, allt det här, alltså allt det som jag lärt mig på hela vägens gång, och liksom försöker jag få tillbaka från det bästa av alla in till min egna träning med de här ungarna i Vietnam då. Så det är väldigt annorlunda träning från vad de är vana vid
kanske bara göra högerlevs på ett sätt, vänsterlevs på ett sätt, skjuta på ett sätt, så lär de kanske Eurostep som jag gjorde mycket av, spin move som jag har gjort mycket av, mycket som är sin format till den spelaren jag är. Så på så vis så är det väldigt uppskattat här i Saigon då. Vi blivit från en spelare då till 2018 är vi ungefär 120 spelare nu som är i den här basketakademin som jag har startat. Och fyra coacher, fulltidsanställda och precis byggt en hall nu i distrikt 2 då som jag kommer att göra en, vad ska man säga, ett pressmeddelande om, eller vad ska man säga, så att alla vet om det. Men som sagt, det började med en, vad ska man säga, en liten bakgård med Tony Huang, och nu är vi bland de största ungdomsakademierna, basketakademierna i Saigon, som har spelat till VBA då. Vi hade fem spelare i VBA förra året, och vi siktar på att ha ytterligare tre det året, så på så sätt så är det riktigt häftigt. Sjukt häftigt verkligen, så här att bara en svensk spelare som har en egen akademi i en annan del av världen. Det är ju alltså, alltså svårt att träffa. Jag fattar inte det själv. Nej. Ja, verkligen. Alltså, allting händer ju så snabbt. Så det är det jag säger helt enkelt. Alltså, liksom, jag får ju mycket höra det av mina vänner hemma. Bara, va? Har du byggt en egen hall nu? Har du Nike nu? Har du liksom mjölk? Har du liksom tv? Det här? Och liksom, det är liksom, jag tänker inte på det, men jag försöker liksom ändå uppleva det medan jag gör det. Det är lite svårt. Allting går så snabbt här. Men du... Jag såg att ni hade en spelare som heter Tony Sundberg. Ja just det. Och bra, ja, riktigt bra. Han är halvsvensk. Han är ju en av de bästa spelarna vi har. Och jag hörde faktiskt av mig till ungdomslandslaget i Sverige. Ja. Vad bra att du lyfte upp det. Han är faktiskt riktigt duktig. Aha. Och jag tror faktiskt att han skulle kunna spela ungdomslandslaget i Sverige. Aha. Han har ett riktigt bra skott. Han är typ en av... om inte är den bästa U18-spelaren i Vietnam. Oh. Nu kanske inte jag säger att han skulle komma in och liksom så här snittet 30 direkt i Sverige. Nej. Men jag tror ändå han skulle kunna göra bra ifrån sig i Sverige. För han har ändå några offers från Division 1 och Division 2 i USA nu. Aha. Wow. Så jag hörde faktiskt av mig till... vem var det då? Jag vet inte om det var Henke. Eller om det var... Jag minns inte. Så jag sa det, jag har en svensk spelare i min akademi, Tony Sundberg, som inte pratar svenska. Men han har en svensk pappa, Johan Sundberg, som bott här jättelänge. Och han har svensk pass. Det var så häftigt ifall han kunde spela i Sverige. Och liksom så här, sluta den cirkeln andra hållet för mig då. Eller hur? Ja, men, jag vill inte pusha dem om han vill. Så han spelar ju i landslaget för Vietnam nu och... Ah. Och gör det jättebra här. Han gör det i landslaget där? I ungdomslandslaget, precis. Ah, okay, ah. Han var också med oss i SEA Games, fast då var han bara practice player. Men det är så mycket, de tror på han så mycket här i Vietnam. Så att... Ah. Men du, jag gick in och kollade typ Saigon Heats roster nu, och då såg jag en spelare som heter Anthony Sundberg. Det är han. Det är Tony Sundberg, det är han. Ja, det är han. Ja, jag bara såhär, shit, är det någon brorsa typ, tänkte jag. Men då fattade jag. Så om Tony Huang var den första spelaren, så var han den tredje spelaren. Alltså du hade en spelare till, och sen så hade jag Tony Sundberg. Ah, okej. Okay. Och då sa han det, ah, då var han ju kanske, vad var han då? Då var han 14 år gammal. Jag bara, är du svensk? Han bara, ja. Jag bara, jaha. Pratar du svenska då? Då svarade han inte. Jag bara, pratar du svenska? Sorry Steph, I don't understand what you're saying. Okej, du pratar inte svenska alls, okej. Okay. Så hans pappa har aldrig pratat svenska hemma med honom liksom, eller? Nej, jag tror inte det. Jag försöker lära honom lite svenska, för jag vill säga. Han är mycket i Borås. Hans pappa är från Borås. Mm. Så de är mycket i Borås på sommarna och så. Men så sa jag det, men nästa gång du åker till Borås, då måste du så här förbi. Du får ringa Henrik Svensson för att komma på en träning. Ja. Och så får du träna med Borås eller något sånt. Det hade varit riktigt häftigt. Men det har aldrig blivit av. Han spelar så mycket här. hur ser det ut på damsidan i Vietnam? Finns det några spelare i din akademi som kan komma liksom, att folk kommer få se upp för i framtiden? Det var mycket det som vi snackade om med Lena också, för att hon var också i Vietnam och hälsade på Lena Kant i Valin, och hon sa det, bara, hur går det med tjejerna? Och då, på den tiden så hade jag inga tjejer i min akademi, men efter att hon då snackade lite med mig och så här inspirerade mig till att verkligen så här satsa på det, så har vi haft några tjejer nu. Ja. Men nej, alltså tjejbasket här är ju ändå, det är ändå ganska stort, men det är inte på samma nivå som killbasket. Men så såg jag på din story igår att det var någon i Uppsala basket som också hade samma efternamn, men det var ju inte någon av herrarna, så jag tänkte att det måste ju varit någon av damerna då. Ja, det var Quai Nguyen,
Och hon är från Gävle och har Ockelbo som moderklubb. Okej. Okay. Så jag tänkte det, alltså det var jättehäftigt nu om det är någon som så här, som är vietnames i Sverige då, som skulle vilja komma hit och spela, då är det bara att höra av sig till mig. För jag tyckte att det var jättekul ifall de hade kunnat komma och liksom så här, göra samma resa som jag har gjort. Ja, ja, shit, det hade varit grymt ju. Ja, verkligen. Just det, men finns det någon liksom, alltså om vi säger att man, alltså damerna då i Vietnam, finns det någon liga för dem att spela i, eller är det liksom, det är VBA som finns liksom? Nej, det finns ingen liga i så sätt, utan de har någonting som heter så här National Tournament som händer 2 gånger per år som löper ungefär 20 dagar. Ja. Och då spelar de bara den där turneringen 2 gånger per år, fast de tränar ju året om. Ja, för de okay. Ja, fast de har inte, ja, de har inte någon så här, kontinuerligt liga som går året om. Det har. Nej, okej. Okay. Så de flesta flyttar då till andra länder och spelar där som, om man är proffs från Vietnam? Liksom. Precis. Det finns kanske någon enstaka, men inte många. Alltså, nej. Hoppas det blir ändring på det i framtiden. Ja, men verkligen. Det hade varit coolt. Det hoppas jag. Mm. Du har haft en del inflytelserika kvinnor i ditt liv, och jag läste en intervju med dig, med, om det var från FIBAs hemsida tror jag det var, där du dischade ut en assist till 3 spelare i det svenska damlandslaget. Förutom att de är dina vänner och sådär, vad exakt är det som du ser upp till med Amanda Sawi, Faria Abdi och Kallis Lloyd? Jag kan väl börja med Callisto. Det var ju mest för att när jag var liten då och hon var ung talang, och man hörde mycket om Callisto, att hon hade så här Jordan Rule uppe i Scania Cup, och då är hon ju också skåning, och hennes pappa tillsammans med Malvas Basket hade ju ett sommarläger som jag åkte på några gånger. Och Callisto som var liksom största talangen från Skåne. Alltså verkligen jätteödmjuk och jättetrevlig. Och då när inte jag liksom, ja men, hade inte åstadkommit någonting, då var hon ändå jättetrevlig, jättesnäll och svarade på alla frågor om liksom college och liksom allt det här som hon ville göra. Och liksom var jättetrevlig bara och jättegenuin. Och sen med åren då som vi lärde känna varandra genom basketen, och jag skulle spela med Albas och hon var hemma och tränade över sommarna, då i samma tjej liksom, jättetrevlig, jättesnäll, och på så vis så tycker jag hon är en jättebra förebild för oavsett om du är man eller kvinna eller tjej eller pojke eller vad du än är på kille, alltså jättebra förebild för vilken basketspelare som helst. Faria är en jättebra vän till mig. Jag, Faria och Nathan Dawit och Jonathan Persson. Alltså vi har ju hängt jättemycket i frishuset och liksom, ja, alltså varit jättebra vänner genom ungdomslandslagen och så. Så på så vis så har vi en bra relation genom det. Och ja, vi har ju mycket gemensamt på alla plan med basket och intresse för ja, alla möjliga konversationer vi har på vår gruppchatt där. Så det är ju det är jättekul. Det är jätterolig tjej och någon som så absolut jag också tycker att man ska se upp till, för att hon är verkligen jättehärlig och jätteduktig på det hon gör och en jättebra förebild. Och Amanda Sawi då, som sagt, hon har ju alltid varit jättecool tjej och någon som liksom är jätteduktig och fortfarande är jättebra i USA med Women's NBA. Så på så vis så tycker vi, när jag fick den frågan då om vilka tjejer som av FIBA då, av vilka tjejer som jag tyckte jag såg upp till, då valde jag de 3, för att jag tycker verkligen att de är jättebra förebilder för svensk basket, men även för vietnamesisk basket också, och all basket runt om i världen, för de representerar sporten väldigt, väldigt bra. Verkligen, de är grymma förebilder. Ja. När man googlar liksom best player in Vietnam så kommer du upp. Ja. Ja. Den är sjuk. Ja, den är sjuk. Och jag också, jag fick reda på det idag när jag hade mina 3x3-spelare då, som vi spelade i 3x3 i den här turneringen som gick till semi. Då sa de ju det, som coaches of number one 3x3 player in Vietnam. Och då sa jag det, va? Vadå? Är jag det? Ja, det är du. Du står första på rankingen. Ja, men nej, det kan inte stämma. Jag har bara spelat 2-3 turnering. De bara, ja men du är först. Du har 8 000 poäng. Ingen annan har haft det. Så jag bara, ja, okej. Okay. Det hade jag ingen aning om heller. Så jag, ja, då är man ju det också. Men det hade jag ingen aning om. Så, ja.
Men tror du liksom, om vi säger att du skulle börja spela igen, tror du att det är mest troligt att du kör 3x3 då, eller? Ja, för att det är kortare och så på så vis. Men ja, det är lätt. Alltså, kan jag spela? Jag säger väl mer så här, kan jag spela och ryggen inte gör ont, då kommer jag ju spela, garanterat. Ja, okej. Men det är väl bara det att jag inte kan spela. Nej, jag fattar. Ja. Nu har ju du bott i Vietnam ganska länge och sådär. Tror du att du någonsin kommer flytta hem till Sverige igen? Jag fick den här frågan av min syster häromdagen. Jag visste inte vad jag skulle svara, för jag vill inte göra henne ledsen. Men jag vill inte heller så här utesluta att jag inte skulle komma hem. För att jag kan ändå tänka mig att så här flytta hem till Sverige och så här skaffa familj och starta familj i Sverige i alla fall. För att det känns så tryggt att vara i Sverige. Mm. Inte för att det är otryggt här. Nej. Men det är väl mer bara att det känns ändå som att jag vill ha den omgivningen som jag hade själv när jag bodde i Ängelholm. Där man kan, ja men alltså, där det finns massa möjligheter och det är jämställt för alla. Att man inte behöver vara jätterik för att gå till en bra skola. Att man inte behöver vara, vad ska man säga, se ut så här eller se ut så där för att få olika möjligheter. Mm. Jag tycker ändå Sverige på så sätt är jättebra. Alltså även fast man läser mycket om att det är annorlunda på andra ställen. Men från min egen erfarenhet så tycker jag ändå att Ängelholm är alltså jättefint ställe att så här börja familjeliv på. Så att det är väl det jag kan tänka mig i så fall, komma hem, settle down i Ängelholm. Mm. För mina framtida barn skulle då förhoppningsvis att jag får. Så det är väl det jag har haft i tankarna. Men att flytta hem nu eller de närmsta åren, jag har inte faktiskt haft en tanke på. Jag förstår. Du fick ju även vara med och pryda omslaget till modetidningen L. Hur gick det till och hur var det? Nej, men det var ju så sjukt. Det var så sjukt för att det var bara någon som hörde av sig på min telefon, och det var inte genom min manager eller så, utan det var bara någon som sa, ja men du ska vara där på en, låt säga tisdag, eller om det var någon, på klockan 5 typ. Och så skulle jag bli dit och ta några foton, och det visade sig då att det var Elle Magazine. Och nu när jag snackar om det så minns jag att alla andra fotosessions så var det alltid basketkläder och så här, basket. Men här var det ju då med, då fick man ju pryda sig med Gucci och så här jättehäftiga kläder. Och jag visste ju om att det var L, men jag visste inte om att det skulle vara för de 8 mest inflytelserika, jag tror det var de 8 mest inflytelserika under 30 eller så i Vietnam. Och då var jag bland de 8 mest inflytelserika, det förstår jag ju fortfarande idag. Men de tyckte ju det, och då var det ganska häftigt när man tänker efter. Men då var det liksom bara, allt hände och så körde man bara. Och sen så har man kvar den tidningen, och jag tror det är större grej för alla andra. Men jag tror inte det kommer sjunka in i mig förrän jag liksom kollar tillbaka på det när jag är mycket äldre, typ, tror jag. Men alltså, vi på Courtside-podden är ju som sagt sjukt glada över att få intervjuat dig och lärt oss massor om hur basket ser ut i Asien och sådär. Och jag tänkte bara kolla innan vi rundar av, liksom, om det är någonting du tycker att vi borde ta upp, eller liksom, känner du att du har svarat på det mesta? Jag tycker väl kanske att det är mycket, jag har sagt lite mycket till Kahili, till Felix Levetti, till andra killar också, liksom, så här, att det är mycket fokus och mycket så här, att man kan ta sig till, absolut, sikta alltid på NBA, sikta alltid på det bästa du kan. Men vet även av att ditt värde av den du är, eller där ditt heritage är, dina föräldrar kommer ifrån, att det finns en helt annan värld av basket som också går att uppleva, som är riktigt häftig, som jag har gjort. Mm. Och jag tror att det finns mycket av det, för jag minns att Kasim åkte till Uganda och spelade lite. Ja. Och så här, alltså, det finns någonting i det också som är riktigt häftigt. Så alla som lyssnar på det, jag tycker bara att liksom så här, ge inte upp drömmen om basket bara för att man inte tar sig till NBA eller till Euroleague eller så. Utan alltså, har man då någon sån unik heritage, ta reda på det och verkligen så här, försök. För att man vet aldrig, liksom, alltså, som jag hade ju ingen tanke på det, att det skulle bli, alltså, att mitt liv när jag startade spela i ärlighet, jag skulle spela i Vietnam och leva här och leva det livet jag lever nu. Det tänkte jag aldrig, liksom. Och för att göra courtside på den och liksom dela med mig av det. Men jag tycker ändå, liksom, att alla som lyssnar på det, att, alltså, att du har ändå, jag tror ändå att det finns många
som har den möjligheten att göra det i det basketlandskapet vi har i Sverige idag. Mm. Med mycket, ja, alltså föräldrar från olika länder så att säga. Så jag sa det till Samir också, och att åka till Irak, och jag sa det till hela, liksom att det är så häftigt att kunna göra det. Men nu ser jag inte att alla kommer att vara det som jag upplevde, men jag tycker ändå att man ska i alla fall kolla upp möjligheten till det. Det tycker jag. Ja, häftigt. Stort tack för att du ville vara med och dela med dig. Ja, tack så mycket. Tack för att jag fick dela med mig. Ja, lycka till med akademin och allt spännande som du har på gång. Absolut, absolut. Tack så hemskt mycket, och jag hoppas det blir ett bra episod för er. Det tror jag definitivt.